Så är det du, med balans, Borrell, är du sliten från gårdagens övningar? Nej, det var en lång dag. Ja, hjärtligt välkomna ska ni vara till Eurotalk och vi skriver in den 6 mars. Fy fan vad tiden går alltså. Mm, den du undrar på. Ja, det bara snurra på. Och du och jag var hemma hela förra veckan. Det folk kallar för sportlov, det betyder ingenting för oss utan vi jobbar på som vanligt. Martin däremot var i Dubai och vilka härliga bilder du har upp. Du var ju verkligen i smöret där nere. Och jag noterar också att du började träna. Du stod på cykeln och körde. Och var nere på stranden och körde morgonjogg och sådär. Så att du har aldrig varit finare nästan på sig än vad du är nu. Det är inte riktigt sant. Men jag kom igång med träningen. Jag satt i bett mot Gusten här. Det känns som att det kan jag inte förlora. Nej. Och då är frågan, kommer du lira i? Varför bett då? Av vem som var bäst form i sommar. När är det sommar? Alltså hur mäts det då? Alltså pratar vi kilo Ser som mest vältränad ut. Kommer du lira för FC Samp då i år eller? Ja, det ökar ju möjligheterna helt klart. Alltså, eftersom jag har ju, om vi ska gå in på det, jag har ju två riktigt, riktigt trasiga knän. Det är som mina gamla lagkompisar kallar skador. Det slet jag ju med gånger 10. Så jag har ju verkligen artros i båda knäna och det har skyddat som väldigt bra underhållning. Jag har tränat mina lårmuskler runt för att skydda knäna, eller de brister knäna jag har. I väntan på att läkemedelskonsten, vetenskapen gör, man kan byta knäleder, det kan man idag, men man kan göra det mycket lättare. Det kommer jag behöva göra i framtiden. Men med extra kilon på så skyddar inte med musklerna lika mycket. Du vet, 5 kilo, det är 5 liter mjölk som går runt med hela tiden. Det är intressant exakt att tänka. Och när man börjar springa med de 5 liter mjölk på ryggen eller vad man har dem, så mår mina knäna dåligt. Så att, det ökar möjligheten absolut. Tänk dig match i Salernitana och så kliver han in med 5 liter mjölk på ryggen istället. Då är det klart att han blir lite tyngre. Latte är bra grejer. Ja. Latte bra grejer. Ja. Alltså bara, det är så roligt. Jag ska sätta mig och köra det. Du tänker hur många cappuccino han sänkte i Salernitana. Mm. Jag fattar. Mm. Färre än här hemma eftersom det var väldigt, väldigt i södra Italien. Mer än vad det efterlevs i norra Italien här med att dricka kaffe efter. Mm. Så det blir faktiskt mer espresso. Pojkar, vi har en gäst här idag också. Va? Mera. Mera Mahmoudi då, 27 år gammal från Uppsala, pluggar till idrottslärare och är redaktör då för Real Madrid-redaktionen på Svenska Fans. Det är så härligt att få in folk från Svenska Fans tycker jag. För vi är därifrån, jag är sprungen ur och fortfarande känner mig som en del utav. Ja, jag noterar det. Ja. Och du, precis, du håller då på Real Madrid. Och du och jag träffades på en återträff för min del och en vanlig träff för din del. En Svenska fansträff som var i torsdags. Precis. Jävligt trevligt. Och du har ju några bra kompisar som håller på Juventus. Ja, men så är det ju. De tittar på det här programmet ganska ofta. Och nämner just mycket om Juventus. Så absolut. Så är det. Jag skulle vilja att vi packar in dem i soffan här så att vi får en Juventus-soffa och Borrell. Inte gonna happen. Fantastiskt. Det är så roligt för att förra veckan så tog vi ut en elva och vi kommer inte förändra på den någonting tills vi har sett Champions League-matcherna och returerna och sådana saker. Men det är lite roligt för jag har ju fått lite mejl i kölvattnen. Det engagerar. Ja, det engagerar. Och i några mejl så står det att jag inte kan någonting om fotboll överhuvudtaget. I ett annat mejl så står det att du inte kan någonting om fotboll överhuvudtaget. Och då var jag bara tvungen att lite klädsamt svara att han har ju trots allt gjort en landskamp. Så jag tror att han förstår någonting. Och sen så kan inte du någonting om fotboll heller. Nej. Och egentligen så här den som mejlade mig tyckte att mitt lag, där fanns det ingen balans. Du hade ingen koll på spelarna. Och så var det någon spelare du ville få in som jag glömt bort vem det var. Maxwell. Det är ju en sån här alltså en breaker helt enkelt. Och där visar du framförallt att du inte kan något i fotboll. Men jag ska säga, de här var ju väldigt få, de som kom in. Men jag tycker det är väldigt kul att folk liksom dömer en så.
Men vi har fått jävligt mycket kärlek också för att det engagerar på, och det är folk som ändå tycker det är kul att sitta och laborera det här med älver. Det engagerar också där. Så att vi väntar med att fingra på vår älva lite längre fram. Och kan vi kolla få upp på... det nu bara snabbt? Så man... Nej, skit i älvan nu. Vi går vidare. För att vi ska kolla i holländska ligan har det varit 4 Elasticos på 8 dagar. Och det här är ju killar som kan fotboll. Finns säkert tjejer. Finns tjejer också som kan det. Men nu är det killar från Holland i holländska ligan som har gjort Elasticos. Och vi ska kolla på dem och på något sätt känna av vilken vi tycker är bäst. Sånt gillar jag. Ja, visst. Jag har sett Sam Larsson. Ja, det här var jävligt fint. Det här blir ju en jävla dålig övning för dem som sitter och lyssnar. Ja, men så går det när man lyssnar på tittprogram. Och om de i kontrollrummet lyssnar på vårt samtal så vore det klädsamt om den första kom här. Kolla den, smack, mellan bena. Det är ju den är snygg här, nummer 2. Jag gillar den för att den är ju, det är väldigt lite mellan benen där. Den här tycker jag estetiskt sett är snyggare. Exakt. Tycker du det? Ja, för den här är bäst. Här, kolla, Sam, smack ner där och sen hej då. Ja, men den var lätt bäst. Ja, den är ju bäst. Och tydligen, vad jag förstår, så killen han gjorde tunneln på, eller ropsten som jag kallar det för, är utlånad från Arsenal. Ja, lucky him då, eller? Ja, eller inte. Eller inte. När han fick smaka på Sam. Ja. Ja, jag vet att det finns en sån elastik som Ronaldinho gjorde PSG. När han springer... det kommer här. Nej. För jag vet om det nämligen. Det här är Rivellino, det är han som kom på det. Ja, exakt. Kolla här är första vi har sett. Spack! Ja. Ja. Rivellino var ju fantastisk. Ja, alltså, jag fick en uppgift av offside att typ, la med vänsterfötter. Så här, pappa bara, titta på Rivellino om du kan. Och så tittade jag bara, han måste ju vara med. Mm. Alltså, så här, Rivellino, när man pratar om så här, bästa spelare och du vet sådana saker, så det är ju inte många som nämner honom. Men om han hade dominerat fotbollen som han gjorde då, idag, då hade man ju liksom pratat om att fan, det här är ju, eller hur? Här snackar man ju... Sen hade han ju, återigen, han spelade ju trots allt i ett landslag då, framförallt där det var... andra som var bättre. Ja, man var ju tvungen att liksom, det blir liksom, man får ju välja fokus lite grann, vilka är det egentligen som... det är en stor Borrell-favorit. Förstår jag vill vara väldigt tydlig med det. Dels att han är vänsterfotad och sen mörsen och sen att han var så alltså sjukt långsam. Vilka lag representerade han? Kommer jag inte ens ihåg. Jag tror han höll sig i Brasilien, men det ska jag låta vara osagt. Ja, men det var otroligt fin fotbollsspelare. Just det här klippet satt jag och kollade igenom för bara typ någon månad sedan. Liksom. Såg du den armbågen han fick där? Det var inga konstigheter. Det var tufft, jag skulle inte vilja vara han som delar ut den armbågen i nästa läge. Nej. Han kunde ju freda sig, det behöver vi inte vara oroliga för. Så dribbler han var. Det måste man på det, de var tvungna på den tiden. Jag vill bara säga att det finns ju ett klipp då för 80-talet, jag tänkte säga, med Ronaldinho. På med snygga elastico. När han springer, bollen, han springer alltså ut ur straffområdet. Alltså jagar ska man säga, för han tog springer inte. Men han springer ut ur straffområdet efter en boll. Har en kille i ryggen. Tillräckligt långt bakom så att han hinner liksom vända sig om. Men stannar aldrig bollen. Så den är i luften när han gör elasticon. Mm. Ja, den är magisk. Jag har letat efter den. Jag såg det här klippet för många år sedan. Kolla, det är så stökiga tackningar. Men för de som tidigt lyssnar kan vi bara berätta att det var det var hårt på riktigt. Vad skön han är. Vilken jävla. Där alltså, en all time. Nästa får bli en all time favorite elva, känner jag. Jag ska säga det att Ronaldinho gjorde en, tror jag, mot Real Madrid också. Där han är så oerhört långt ut i liksom ett precis. Och så drar han den. Ja, den där matchen kommer jag inte faktiskt ihåg så mycket. Nej, jag förstår det. Den matchen såg jag i Italien. Och det enda de...
eller kan i och för sig ha varit, förresten förlåt, den innan de vann, men det enda folk pratade om i Italien, eller de mest kollade med, var hur naiva Real Madrid var och spelade med Guti och sittande mittfältare. Ingenting om hur bra Barcelona hade varit, för de bara tyckte det var så jävla naivt. Hur kan man spela med Guti och sittande mittfältare? Fokus på rätt grejer. Ska jag säga? Jag tycker att det var lite tråkigt. Man har precis sett en fantastisk fotbollsmatch. Men sanningen också på den här tiden. Han var ju helt briljant. Det kanske är den sista liksom, artisten fan, vi har du haft. Du tog mitt gummiband. Jag visste väl att du hade varit och fel. För vi måste konstatera nu, vad betyder Elastico? Elastico är gummiband. Som av en händelse hade jag ett i fickan. Tycker jag var lite roligt. Självklart har du varit och snott det jävla gummibandet. Utan att du märkte det. Utan att jag märkte det. Jag tog väl en löpning åt något håll, vad vet jag. Men det är ju viktigt att bara... Men vad betyder det? Spelförståelse. Jo, det betyder helt man enkelt fick mer gummiband. Mer än klassresegrejer i Sigtuna tydligen. Ja, mycket gummiband. Ja. Ja, du vet, jag har så sjukt mycket... Det här är i sig verkligen ett sidospår. Men hemma hos mig, jag har så sjukt mycket pennor. Som jag har, och jag är väldigt ärlig i väldigt mycket, förutom att jag snor pennor. Inte så här när man ser att det är någons, du vet, det är riktigt dyr penna. Ah, nej, men jag fattar. De rör jag inte. Men om det är du vet, så här, här är någon så här, de har ju tryckt upp 1000 sådana här. Då tycker jag det är sno, eller? Nej, men det ligger en penna där, men då tar jag så börjar man använda den. Så här, har jag liksom snor, det är inte medveten, men jag har en jävla tick så stoppar jag pennan på mig. Så att du vet, emellanåt när jag kommer hem från något jobb, det är så här, hopp, det var 7 pennor. Jag har så mycket pennor så att det är galet. Jag brukar på hotell jag bor på försöka alltid få med sig en penna hem. Ja, men det måste man ju. Det är rätt kul att ha, och jag har ett stor samling med såna här pennor hemma som faktiskt, och det tycker jag inte just nu. Jag vet inte, jag kanske men det du säger så här, nu är inte jag så mycket på Instagram då, men den där vill jag gärna ha en bild på i sociala medier, tack. Vilken då? Pensamlingen, och din pensamling också. Jag vill först bara klargöra att det inte är något brottsligt jag gjort. Ja. Det är kul. Min pensamling har ni här då. Den är ganska liten, ja. Men naggande god. Fint förpackad. Precis, den är bra. Och jag som är student saknar pennor. Nej, ge lite till mig. Du är ju så ung så att du skriver väl på annat sätt. Du är från Uppsala från början, eller? Nej, från Västerås. Ja, det är samma sak nästan. Du... ni som följer Eurotalk slaviskt vet ju att vi har ju en tävling som pågår, en tung tävling om Europatipset, där Christian satt i torsdags istället för dig, för du var ju borta. Och då var det så roligt. Det var inte bra för Christian. Fem var inte bra, nej. Nej, och det intressanta, jag intuition hade så att säga att jag för mig att Juventus har problem med Udinese borta. Och då garvar ni åt mig för att jag inte hade googlat alltså, det. Det här, återigen, det där var väldigt intressant, den här övningen. Du sitter på den här jävla Skype-länken och ser någon slags delay. Det vill säga, det visar egentligen hur svårt kommunikation är. Nu har ju inte du sett det här programmet, men i något läge hunnit. Så får du för dig att vi skrattar åt dig i studion. Och vi skrattar överhuvudtaget inte åt dig i studion. Men någon slags delay gör någonting med grejerna. Jag tyckte det var en lektion i kommunikation faktiskt. Jag bara säger att jag tycker... Däremot kan jag väl tycka, om du för tesen att Udinese då brukar gå bra, så en googling. Men vad fan spelar det för roll egentligen? Med det sagt, de hade inte fått krysset om Juve... inte hade, om inte det här andra resultatet hade hänt med de andra, tror jag. Men du kunde ha sett... Du spelade en etta till mig, så du trodde ännu mer på Udinese. Jo, men det är ju för att jag vill. Annars hjärnan hade väl spelat Juve. Hade du inte spelat något kryss i alla fall. Nej. Så den är ju snygg att sätta. Ja, eller hur? Jag tycker jag är mer imponerad av tvåan på Genoa, faktiskt. Ja, den är jag nöjd med. Och det var det jag pratade om i programmet där, att jag tror att det, i och med att det gick så dåligt matchen innan, att det skulle komma bli en att de skulle komma tillbaka lite grann där. Men skitsamma, vi ska inte bara prata om mig nu, trots att jag då var den som hade flest rätt, 10 stycken. Och dessutom då givetvis tryckte in topptipsets 8 matcher smakt. Det gav inte så mycket som jag hade hoppats på. Därför att det blev ju, jag är den enda som hade kryss på match 2, och det var ju länge kryss där innan Bilbao gjorde, och sen så... Varför? Är topptipset alltid de topp 8 matcherna? Ja, visst. Det är lite kul. Ja, för då kan man laborera lite grann och stödlägga grejer. För ofta de sista matcherna där, tyska och franska matcherna, liksom är lite svårare för man inte ser lika mycket. Sen starkt att ni fick in alla från Spanien där. Alla rätt. Ja, ni allihopa hade rätt. Att vi är så bra på Spanien, men...
Vad säger du? Ja, det brukar heta att vi inte är så bra på Spanien. Men det är någonting vi kan i Spanien. Ja. Nej, men härligt. Vi kollar hur det ser ut och där konstaterar jag att Martin fortsatte ledning. 2 poäng nu före David Fjäll och Noah Bachner på en tredje plats. Christian kämpar på med ett snitt med 5,9 per vecka, så kommer höjas upp när vi rensar, och vårt kommer höjas upp när vi rensar vår sämsta omgång som Noah då har fått göra. För Noah, ska du veta, han hade 0 rätt första omgången. 0 rätt? Ja, det är nästan svårare att få 0 än att få 13. Ja, det är fan det. Ja, så att när folk pratar om att vi inte kan fotboll, så är det Noah de ska peka mot. För han hade 0 rätt omgång 1. Hur lyckades han med det? Han tyckte att han hade en stark rad och sådär, men det föll inte ut som han hade hoppats på. Nej, det gjorde inte det. Nej. Inte det här samtalet heller. När vi närmar oss det där, rättshaverist, vi är ju väldigt nära rättshaveristläget just i den här diskussionen. Ja, visst. Vilket är kul ibland. Vilket är lite roligt, ja. Vi drar ju alla på smilbanden. Och apropå Noah, så är han på de brittiska öarna. Checkar jag fattar inte vad han gör där. Vi är helt fan vad där liksom. Ja, men det är härligt. Ja, men, och vi åkte kontinenten istället. Ja, han bor i London, där får man väl London är i och för sig rätt trevligt, men han får göra vad han vill. Här är omgångens resultat. United Bournemouth 1-1, en match som var underhållande att se. Stoke Middlesbrough 2-0, Leicester Hull 3-1, vilket uppsving sen Ranieri fick gå. Swansea Burnley 3-2, Martin Olsson gjorde mål i den matchen, noterbart. Watford Southampton 3-4, vilket battle var där. Och Southampton fick inte det man trodde skulle bli efter förlusten i ligacupfinalen, utan lyckades vinna. West Brom mot Crystal Palace, där Big Sam är där nere och snurrar och tog en tung seger. Liverpool Arsenal ska vi prata om, 3-1. Tottenham Everton 3-2. Det var ju lite battle mellan målskyttarna där. Kane mot Romelu Lukaku. Och sen så har vi då i dag West Ham Chelsea, London derby som vi ser fram emot, och sen så City mot Stoke den 8:e, och sen så rullar det på där. Men om vi börjar i änden utav United och den matchen då, där Zlatan har varit i fokus efter en armbåge, jag vet inte om du har sett den, men han tycker jag ändå måste väl rubriceras som the quote of the week när Zlatan konstaterar att han sprang in i min armbåge. Det finns någonting som jag inte gillar med de här armbågarna, det är ganska mycket, men det finns någonting som jag egentligen inte gillar när man säger en sån sak, utan man borde kunna stå upp att man sänker någon, men det är lite kul ändå när man säger att han sprang in i armbågen. Det här var ju också efter ett tjafs de hade. Ja, men efter att han trampade på huvudet där. Ja, och han säger då att han inte gjorde det med flit, utan det bara blev så och så vidare. Där har vi det. Exakt. Och det, jag vet inte, fan Martin, det kan ju du berätta mer. Här, där eskalerar mellan en försvarare och en... Jag bara säger så här, jag tycker att en viktig grej är att Zlatan, att han ska träffa just i huvudet tror inte han riktigt menar. Jag tror att han är uppe och markerar. Det tycker jag man ser också. Det var någon som sa det, skillnaden på knutna nävar och öppna nävar när man hoppar upp. Det kan du får i alla fall en indikation på om du menar på att träffa. För du hoppar upp i nickduell, för jag tycker ibland att det är otydligt att domarna går på, för när du hoppar, vad gör du? Du har armarna som hävstång, så armarna är här uppe. Men du har öppna händer. Så när någon har stängda händer, det betyder inte alltid det, men det brukar vara tecken på att någon är ute efter att liksom sätta dit honom. Så långt tror jag att han menar att sätta dit honom. Att du skulle träffa huvudet, det tror inte jag riktigt han menar ändå. Och då är det så här, men du sa först, så kan han förstå Zlatan lite. För att fan, någon kliver med dobbarna i huvudet i en sån duell, de har nog gått och tjafsat lite. Och med då Zlatans fabläs på att vrida till saker till alltid dueller och alltid att det alltid är så ont, så tror jag att han bara, jag förstår ju hans reaktion liksom. Och så jag tror inte han menar att sänka honom med huvudet, utan jag tror han bara menar att sänka, du vet, träffa bröstet, det är rätt ont det också, för det har man ju gjort liksom. Hur långt tycker ni man kan gå i den här, alltså när det börjar bifas upp? För det man oftast inte ser, det är ju vad försvararna gör på anfallare. Det är slag i njure och det är sparkar på hälsenor och kliver på hälsenor, som gör fruktansvärt ont. Och fruktansvärt
smutsigt, men finns det någon gräns som ni känner, men fan, den här passerar man inte överhuvudtaget under inga omständigheter som helst? Och då är det ju lätt att säga Roy Keane då. Det är väl ett utmärkt exempel på vad som självklart inte är acceptabelt. Men jag vet, jag kan inte säga exakt var gränsen går, utan det känner man väl i varje enskild situation, om det är, och build-upen, hur har matchbilden sett ut, hur har gruffen sett ut, i vilken situation kommer lagen, i vilken situation kommer spelaren, jag menar, är de i så att säga mental balans eller är de inte det? Jag tycker det finns en mängd olika, det är väldigt svårt att svara på helt enkelt. Mm. Jag tycker bara att det Zlatan gör är ju mer, det är lättare att säga att det är avsiktligt än det som man åker ut för med stämplingen. Men stämplingen är ju mycket värre. Mm. Det får man inte göra. Du får inte kliva någon ansiktet med dobbarna om man gör av. Jag tycker ändå det finns en, det lilla jag sett, reprisklippet jag sett av det, så kan jag tycka att någonstans, jag är inte helt säker på att han faktiskt menar det. Att han kanske inte drar undan det, men jag tror inte han från början, eller tror ni att han menar trampa dem i huvudet? För så han säger att, att det inte är meningen att han aldrig skulle göra en sån sak. Men å andra sidan så har jag väldigt svårt att se att han skulle gå ut och säga så här, absolut, ja, det här var meningen. Såklart. Man kan väl alltid undvika att trampa någon i skallen eller vad det nu är. Dessutom går ut och säger att det är med mening, då har du en bestraffning att vänta, ja, avstängning. Så det kan man ju per definition jag inte säga. Jag tror att FA ska granska båda situationerna nu som dyker upp. Men jag tycker upp. Det där är lite värre än armbåge. Alltså armbåge brukar ändå vara lite, jag tycker alltså armbågar någonstans, det sker. Torres till exempel ramlar ner, det som hände med honom, så att armbågar brukar ändå vara någonting som sker. Det här ska ju inte ske. Men, så här tycker jag att det borde vara rött redan där. En del säger att Zlatan skulle haft rött i den här matchen, men det Zlatan gjorde var ju missa en straff. Och nu återigen, intuition yrkar ju på i Europa-tipset där Udinese Juventus. Jag har en liten känsla av att är han inte ganska, det är inte den säkraste utav straffskyttar. Det händer lite titt som tätt, lite för ofta för att vara en första straffskytt, att han missar sina straffar, eller är helt snett på det? Så nu kommer jag inte ihåg alla straffar som han har slagit så, men visst har du någon poäng i det? För de är oftast i det hörnet nu när målet är rädda, alltså målvaktens högra hörn är lågt, där händer det, eller där slår han, det är typ där han har sin straff liksom, och om målvakten går där så möter han en målvakt som har stått i italienska ligan och säkert lättare har sett alla de här straffarna. Nej, men annars sen försöker jag tänka, vilka straffskyttar är numera stensäkra? Jag tycker det är, eftersom det verkar ju vara tydligt att alla de här bästa spelarna som Messi och Ronaldo kanske sätter sina, nu kommer jag inte ihåg, men Messi gör ju inte heller det. Griezmann har missat, alltså det verkar ju överhuvudtaget tycker jag vara som att det missas mer straffar än vad det gjorde förr. Det är heller ingen statistiskt belägg för. Men det är en känsla. Jag håller nog honom som en bättre straffskytt än Messi ändå, eller? Jag vet inte hur det är med jag tror att det kom någon statistik fram och då hade Zlatan bättre statistik än Messi i alla fall. Mm. Vem är den bästa straffskytten som vi har? As we speak. Ja, as we speak. Säg någon straffskytt. Jag kommer ihåg när Mendieta införde den rätt sköna, att han kollade bara på målvakten och så rullade han in den sådär. Men Thomas Müller, Thomas Brolin gjorde ju så. Ja, det är många som men Thomas Müller var väl ganska bra, men sen så missade han någon i något ganska avgörande straffavläggning som blev lite... Det du är inne på är i alla fall det som jag tycker, det man bästa straffskyttarna är ju de som tittar på målvakten och fortfarande prickat hörn väldigt, väldigt bra. För det är de som överhuvudtaget, det är ju de bästa straffskyttarna. Jag vet inte vem som gör det nu för tiden. Det känns som att fler och fler är duktiga på att pricka ett hörn väldigt hårt och kommer ganska långt med det liksom. Jag gillar ju, någonstans har jag en förkärlek med backar. Nu är inte Per Edmund Mort just den som jag tänker på, eller Rolle Nilsson där 86. Hans straff tycker jag väldigt mycket om. Ja, det som gick över där, ja. Men någonstans så vet man bara skickar in skiten i målet. Liksom, så det är ingen snack, utan tryck in bolljäveln. Smack. Det finns något bra i Cavani på straffar. Har inte han satt en jävla massa? Oklart. Ja, men det är en typ av fråga som de kan gräva fram. De som folk som är, kan det, folk som kan fotboll helt enkelt. Ja, framförallt. Precis. Ja. Rooney har det varit väldigt mycket snack om att han skulle lämna, men han blev kvar. Och sen så har det ryktats lite grann om att han kanske ska gå hem och landa hem i Everton igen. Och då är frågan, tror ni att han platsar ens i Everton-
eller? Tycker det vore ett, det känns ju som ett vansinnigt, det där är ju ingen affär någon ska ge sig in på. Han ska inte göra, Everton ska inte göra som klubb, och Everton som stad ska väl inte heller göra det. Liverpool? Precis, Liverpool som stad ska väl inte heller göra det. Jag tycker jag är tveksam. Vad ska Rooney göra då? Det är USA eller Kina. Kina. USA kanske, eller? Ja. Jag tycker han ska sitta kvar. Jag tycker han ska vara kvar. Ja, det vore ju coolt. Man, det är en option. Det är klart en option. Ja. Det är alltid ett val att inte göra någonting. Absolut, så är det, det är som alltså pensionsvalet. Men vad skulle han kunna tillföra då? AP7-an. Ja, man gör ett val att inte göra ett vad val. Vad skulle han kunna tillföra? Att göra det valet. Att det valet är stor... Inte en stor fotbollsspelare, för det tycker jag fortfarande inte att han är faktiskt. Men en mycket bra fotbollsspelare. Du, apropå det, vi har fått ett mejl. Nu ska vi bara se om min, en som kallar sig själv för Vigge. Nu är det inte Pauls, det är inte Wayne Rooney, men det är liksom apropå stora fotbollsspelare. Då är det så här, jag och min bästa kompis har tills 2 veckor sedan diskuterat fotboll. Det är kul att man börjar med det. Men orkar han ej längre diskutera med honom. Då vill alltid hamna på samma fråga och där har han fel. Det är ungefär som här att ni har alltid fel. Det vi alltid hamnar på frågan är vilken av dessa 3 spelare är bäst? Lampard, Scholes eller Gerrard? Vi har sagt att vi kommer lägga ner diskussionen efter ert svar där ni är påven, böden, kungen och så vidare. Och ta ert svar som fakta. Tack för allt ni gjort. Med vänlig hälsning, Vigge. Och det tycker jag liksom, nu när man pratar om stora spelare. För jag tycker att det här i min bok har varit stora spelare. Verkligen. Innan de la skorna på hyllan. Ska vi börja då och höra hur Martin resonerar kring dessa 3? Jag tycker Scholes har varit den största spelaren. Varför det? Jag tycker att han faktiskt var bäst av de 3 relativt världen övrigt och har vunnit mest av dem. Han har varit den största ledaren över tid av de 3. Eller, han har varit bäst i dem, inte bäst i varje enskild del av det jag nämnde, men totalt sett så är han den, av de här 3 den största spelaren. Där jag tycker att Lampard har haft en kanske en högsta nivå, eller liksom en poängspelare som han var. Liksom, han kunde ju avgöra matcher på ett annat sätt. Och där Gerrard kanske har varit den största klubbikonen på ett sätt, eftersom han spelar en klubb som bara en klubb på ett annat. Alltså, Scholes spelade ju trots allt i en omgivning som var bättre än vad Gerrard någonsin gjorde. Men Scholes var, alltså, jag tycker Scholes är den bästa brittiska spelaren. Ever? Det ska jag inte säga, men sen alltså början av 90-talet eller mitten av 90-talet i alla fall, så jag kan göra en objektiv bedömning. Mm. Jag tycker Ken Daggs kanske är större, men det är... Framförallt coolare. Coolare. Nej, men Scholes var det var en riktigt bra fotbollsspelare som dessutom gjorde en del poäng och hade bra attityd, lite förhet. Kan inte mäta sig med Xavi till exempel, tycker jag då, men i snäppet där under liksom. Apropå Daglish, när han kom till Liverpool så sa ju alla att det här kommer inte funka, för han skulle ta över efter den stora Kevin Keegan och alltihopa. Men sen så liksom tar han detta Liverpool och liksom är ju den ledarfiguren. Det är Ian Rush som gör målen, men han bär dem ändå till att bli bäst i världen. Det är svårt att glömma. Och sen tar han över och tränar dem också, vinner vidare där. Så att Daglish är ju i min bok kanske den bästa spelaren någonsin i Premier Leagues historia, eller det som är engelska. Men det är ju väldigt intressant den diskussionen, alltså, eftersom man är i den ålder man är. Jag kommer ihåg när det bytte när han drog till Hamburg och Daglish skulle in och ersätta Kevin Keegan, och som var man trodde liksom riktigt ung på det, svensk på den tiden. Det var ju så här, alltså, man trodde ju att Kevin Keegan var typ bäst i världen, för man hade inte fattat att han kanske inte var det. Och man tänkte så här, 2, det kommer aldrig gå att ersätta honom, och vem fan är Kenny Daglish? Han har gjort mål uppe i Celtic och i Skottland, men han kommer liksom aldrig göra det, och så går han in och är ännu bättre. Det var faktiskt jävligt coolt. Ja. Tillbaka bäst, till då, ett av de bästa. Tillbaka till Martin. Ja. Alltså, Gerrard bort. Varför det? Jag tycker bara inte att Gerrard var på den nivån som Frank Lampard och Scholes var. Sen kan man ju diskutera, alltså, vilka hade de runt om sig. Alltså, visst, han har ju varit i, alltså, det har funnits fina Liverpool-lag, men jag vet inte, jag tycker han ska bara
Han ska bara bort. Jag känner inte att han kom upp till den nivån som både Scholes och Frank Lampard hade. Scholes skulle jag säga av de tre. Just på grund av hans ledaregenskaper, fanns när det behövdes och liksom, han var en viktig kugge i omklädningsrummet. Jag vet inte hur viktig var Frank i där i omklädningsrummet. Jättestor. Mm. Vad säger du, kära? Ja, jag börjar med att hålla med mer än då om att den första jag sorterar bort här är absolut han i mitten då. Mm. Så är det. Med all respekt för honom så börjar jag med att ta bort honom. Och sen landar väl jag kanske i Scholes också. Det är väl så tråkigt. Jag nästan så önskar att jag inte hade gjort det nu eftersom det är två Scholes-röster. Men det vet fan om det inte får bli det. Härligt. Då konstaterar vi, Vigge, att jag tycker det är skitsvårt. Jag tycker att de har fördelar och nackdelar alltihopa. Jag tycker någonstans att man får inte glömma bort att Gerard tog också Liverpool till att vinna Champions League och ett lag som kanske inte på förhand överhuvudtaget rankade som ett lag som skulle liksom vinna. Och där var en av de drivande, det tycker jag, liksom den verkshöjden och den liksom, det han gjorde där och då. När han kom fram, de åren han gjorde som en offensiv spelare, då tycker jag han var hur magisk som helst. Jag tycker att han lyckades liksom bli en defensiv spelare och sköta det hur bra som helst. Så att jag håller Gerard väldigt, väldigt högt. Lampard såklart håller jag extremt högt, men han har inte på samma sätt som Gerard lyckats liksom på positionsbyten, utan han har ju varit liksom, det har varit samma spelartyp, men i min bok såklart, men kanske den största spelaren som Chelsea har haft och då trumfar han även Dennis Wise, och då förstår ni högt jag håller Lampard i det hela. Inte hans mest troliga av de här tre blir den är nog inte bara för det man har sett utan det man hör alla andra säga, så tror jag nog att det landar i Scholes ändå. Menar Carlos Queiroz sa en gång att han har tränat liksom de stora spelarna, han har sprungit på stora spelare, och det är en som sticker ut liksom över mängden, och det är Paul Scholes. Han gjorde det han kände för. Han satte tempo på matcher. Om han ville vinna på träningar så vann han på träningar och hans lag. Och det låter som Bernd Schuster. Ja, men det fanns någonting med Scholes som var som det är svårt att ta på. Så att, tyvärr så tar det emot att säga Paul Scholes. Men jag håller de andra två oerhört högt. Är inte Lampard den mest troliga av de här tre dock och blir en stor tränare? Jo. Det är helt så känns på. Det, håller jag verkligen med. Det är ju liksom mitt hopp för med stor brittisk... Och han går in nu i en... Han börjar utbildningen nu och sådär. Men du, jag vill säga en sak till Vigge, eller vad han nu heter. Alltså, det är väldigt dumt att sluta liksom diskutera. Jag förstår att du kan vara trött på diskussioner med dina förmodligen bästa polare då, eller så, kanske inte alls är bästa polare, det vet jag inte. Men det viktigaste är ju för egen del att fortsätta älta den. Vigge själv ska hålla på och kriga med sig själv. Det han tycker idag, det ska han också tycka om 1 år, 2 år, 5 år, 10 år. Viktigt att fortsätta, så don't stop, säger jag. Bra medskick till Vigge, och jag vill också skicka in att det som gör att jag tycker Scholes var också bättre i landslaget än vad de andra två var på landslagsnivå. Och jag ett svaghetstecken. Och han måste ha vunnit mer än de andra, eller? Titlar. Ja. Skämtar du med mig? Ja. Det är klart han har. Han har ju vunnit mycket som helst. Och var ju ändå med när den stora generationen, apropå när Liverpool pratar om att det var jobbigt att göra så med Kevin Keegan, alltså när den stora utrensningen i United gjordes och skickade iväg Mark Hughes och Konchelskis och allt möjliga, och de började satsa på de här The Class of 92. När den här, som de säger, astmatiken kom upp till, och ingen trodde på honom någonstans, men går och blir bäst utav dem som kommer fram. Kanske håller för sig Ryan Giggs som en högre, ska vi nog vilja säga, den bästa spelaren som över tid, sen verkshöjden på någonstans på... Nej, vad fan. Sa du det? Nej, Scholes är den bättre utav dem, men... Jag vet inte, fan, den är svår. Ja, jag Giggs eller Scholes? Det blev genast jobbigt, kände jag. Ja, vem fan, för Giggs hade ju tyckt, ja, när han kom fram en högre höjd än vad Scholes, ja, som matchavgörande, i början var ju riktigt... Så tycker jag det mäktiga med Giggs var att han också klarade att byta position. Ja, alltså jag vet om att... Men
den han spelade central mittfältare i den finalen jag såg bland Barcelona, kände jag på förhand att det här kan Barcelona aldrig förlora. För han kan inte pressa dem som det behövs för att slå Barcelona. Fan gammal och trött, Karl. Han var inte skolad i det pressspelet. Nej, men han var ju jävligt... Alltså, den vill jag inte ens se mig in på Gigs eller Scholes. Och där är det så mycket emotionellt också vad man ser i liksom, att han bara fortsätter att spela på. Liksom. Men det där tycker jag är sen viktigt, det där. Man ska försöka ta bort det där emotionella. Nu på något sätt, det tråkiga med den här frågan, om jag går tillbaka till den trots att vi har avslutat den, det är att jag hoppas att det inte är så att någon av er, den som förespråkar så att säga, Lampard här, håller på Chelsea. Jag vore så otroligt glad om det var tvärtom, att ni hade liksom mixat det här, att det någon, han håller på Liverpool, han som pushar Lampard. Och jag håller på Chelsea och sa Scholes. Ja, men det är så det ska vara. Man måste ju för fan gå ut ur sådana saker. Folk går ut ur saker för lite, skulle jag rent generellt vilja säga. En som sällan går ut från saker och lämnar dem liksom bakom sig lättvindigt, det är ju Mourinho. Han tränar ju, hade tränat runt mycket. Men han sa en ganska rolig grej efter incidenten då, när den här killen sprang in i Zlatans armbåge, att vi är män, jag tror att det är inte direkt citat, men vi är män, vi är inte sådana som går till domarna och gnäller. Och min bild av Mourinho under rätt många år är ju att han faktiskt var på domarna. Men jag måste säga den här bilden nu, om man lägger ut den i full frame. Ja, han har fin teknik, målvaktsteknik, tummarna bakom bollen, bollen, blicken bra, och det där är ju ett bra grepp. Det är ju inte lika bra teknik från skräddaren, kan vi säga. Det var därför jag satte mig framåt lite. Det var en sensationellt ful jacka han får på sig, måste jag säga. Men han står på en fotbollsplan. Jo, men ja. Man behöver ju inte se ut så där för det. Men hans farsa var målvakt, Felix Molke. Hans farsa var målvakt. Här har vi den. Där, nej, ni ser, ja, äpplet och trädet. Därför så precis. Ja, han är skolad. Ja, jag ska säga det att apropå tränare och så här, det här fina 80-laget med Liverpool hade en som heter Sam Lee. Såklart, Sam Lee, nummer 8. Ja, precis, så sprang. Som började som reserv, kommer du ihåg det? Alltså, han var ju inte ens ordinarie, och sen så bara krigade han sig in och blev ju helt omistlig. Ja, han har ju suttit på bänk som assisterande ganska länge. Satt ju nästan alltid i matchställ, alltså i kortfixer och så här. Som Steve Bold har gjort också rätt mycket. Det beror ju lite grann på vilken liga och vilken... Ja. Alltså, sen, tycker jag personligen då. Alltså, bara för att jag tyckte att den där kanske hade varit snygg i en annan liga, fast det hade den förmodligen inte varit, va? Men det ska vara skillnad där, precis som att det ska vara skillnad med fotbollen. Mm. Alltså, de ska faktiskt, en manager eller en tränare då, beroende på vilken liga vi nu är, ska faktiskt klä sig lite annorlunda. Det är inte svårare än så. Och med det sagt, Luis Enrique, hans uttolkning av hur en manager ska se ut är helt underbar att titta på. Mycket, det är väldigt du cool. Gillar det där med dressade sneakers. Det finns ju en Barca-skola här också, som väl kanske startades av Cruyff en gång i tiden. Definitivt att intressanta klädtolkningar skedde av Guardiola. Alltså, jag säger inte att de var fantastiska, men de var annorlunda, och det var liksom, aha, det här är bortanför någonting, och exakt vad det är bortanför, det kan man verkligen diskutera. Men då vill jag... Men Luis Enrique, as we speak, tycker jag är den mest intressanta uttolkaren. Och hit med, alltså, skicka gärna och bevisa att jag har fel, för att jag tycker sånt här är kul. Då har jag en också, och det är din manager just nu, som en match när jag satt och kollade på var liksom, man har tagit honom från filmen Reservoir Dogs och bara satt ner på sidlinjen. Alltså, du vet, det är den svarta, väldigt coola liksom, kostymen, lite smalare slips, vit skjorta, och så stod han och såg väldigt så här tuff ut. Alltså, han hade en inte butter, inte bister, utan han var bara jävligt hård uppsyn. Och då kände jag att fan, Zidane, now we're talking. Det är ingen jävel som tjafsar med dig, för att det kan ju bli Mr. White, Mr. Pink, Mr. Black. Det är så hur som helst i det här läget. Och det är exakt det handlar om. Skicka ut signaler. Ja, visst. Det var faktiskt ett mäktigt att se någon videoklipp som de visade på någon gång, skickat på Twitter eller vad det nu var. Nej, man såg ju Zidane, hans sätt att vara, och så såg man Simeone då i samma videoklipp, där han var med sin stil. Också passar honom väldigt bra. Och liksom, nästan alltid mörka skjortor har Simeone. Ja, de är
lite krångligt alltså. Gillar du det? Nej, jag gillar inte det, men jag tycker det passar på honom liksom. Han ska ha den här krigarstilen liksom. Ganska bra med mörka. Precis, men jag tycker ibland att Luis Enrique är lite för liksom casual eller? Ja, men nästan lite sådär. Ja, han har ju dratt det till sin spets. Alltså, mer casual än det går ju inte att vara rimligtvis. Men jag tycker han gör en väldigt fin och konservativ tolkning. Han har dressat casual-stil som ändå... Jag skulle vilja att någon tränare, om man säger så här, sitter med en så här skön parkas lite mer och alltså vet, kör, om man säger det brittiska läds modsstilen och låna min. Ja, absolut. Mm. Det skulle man kunna göra. Och köra en skön mössa. Fast Wenger får inte låna. Nej, men alltså inte... Nej, han får inte låna. Alltså, tycker du illa om Wenger? Alltså, jag förstår att du tycker illa om hans gärning just nu i Arsenal. Illa, det var, sagt är fortfarande gud, eller för dig? Om han är gud? Ja, men han är ändå stor, för han har gjort stora grejer i Arsenal. Ja, jag har väl varit väldigt tydlig med att jag är väldigt tacksam för väldigt mycket han har gjort. Men också, det är också min skyldighet. Ju. Då har jag också sagt att... Jag kan inte sitta här och låta bara för att jag håller på Arsenal ska jag låtsas som att han inte är kass, va? Nej, för nu är han kass. Person och sak bara. Du fortfarande man kan älska en person eller avgud en person fast den gärningen just nu är inte bra, eller? Kan du hålla upp din hand så jag ska kolla en grej. Andra handen. Okay. Du, vi ska gå vidare till Liverpool. Jag behövde inte svara på frågan, det var det som hände. Nej. Fortsätt. Ja. Nej, men Liverpool och Arsenal, och det blev ju 3-1 i den matchen. Och det som är intressant med det här resultatet är ju Liverpools, hur starka de är mot de övriga lagen i topp 6. Och någonstans brukar man ju säga att det är rätt viktigt att man ska ta poäng av de andra och jada jada. Och det säger väldigt mycket om styrkan i ett lag om man lyckas vinna mot de andra i toppen. Är det så enkelt? Eller kan man tolka det på ett annat sätt att de vinner de här matcherna men inte de lite lättare matcherna? Alltså, finns det någonting... Det borde ju gå att vinna på båda sätten bara, rimligtvis. Absolut, det är de bästa lagen. De vinner ju på båda. Men det jag menar är alltså att du behöver inte vinna på båda sätten samtidigt heller, utan antingen det ena eller det andra. Det borde ju kunna vara så att du inte superduper levererar i ett möte med din värsta rival, och det vore ju enklare om den värsta rivalen typ bara var en då. Och sen bara asfalterar du resten. Rimligtvis måste man kunna vinna en liga på båda sätt. Precis. Du kan inte, alltså, just i Premier Leagues fall, när det är så många topplag, så kan du inte gå dåligt mot topplagen i den här serien. Men jag har sagt det här från början med Klopp. Så hans spel bygger ju på att stressa och förstöra för motståndare. Då måste han möta motståndare som bjuder upp. Det gör han i toppmötena. Det gör han inte i de andra mötena. Och min kritik från början på Klopp har varit att så kommer någon statistisk att visa att skapa massa målchanser mot dåliga lag. Men det är också hur man skapar målchanser och vad det är för sorts av målchanser. Jag menar, du kan ha 20 avslut en match och alla 19 av dem är tagna skott utifrån och inte spelat till klara målchanser. Så att statistiken kan man inte bara titta på. Då måste man titta med ögonen på spelet. Jag sa det med Klopp när han tog över Liverpool. Jag sa det när han tränade Borussia Dortmund. Hans problem är, ska han spela mot de sämre lagen så är inte hans grundspelidé. Han implementerar den inte bra nog, eller så är den inte bra nog. För de skapar inte många chanser, men bevisligen inte tillräckligt bra chanser, för de tar inte till mycket poäng mot de sämre lagen, och det är precis det de gör här. Och att du vet, sitta här liksom nu och även i andra format och prata om alltså, och titta på Arsenal och spela, man bara, vad är det Liverpool är bra på? Vad är det man absolut inte får göra mot ett klopplag? Man får inte bjuda på det att de kan vinna och återröra och ställa om, för det här är de världsbäst på. Alltså så kan man antingen spela bort dem, vilket Barcelona säkert skulle försöka göra alltid eftersom det sättet var. Och Wenger är ju lite naiv där, får man väl lov att säga. Men det är därför när Tottenham förlorade som jag blev lite besviken. För Pochettino, han borde ju fatta bättre eftersom han själv bygger en del av sitt spel på att pressa sönder sin motståndare. Ge dem inte det, spela förbi den första pressen. Gör som Juventus gjorde när de slog Dortmund. Spela enkelt i situationer de har den. Veta om när triggersna är för kloppslag och press. Då spelar man bakom istället. Slumpmässigt sådär. Och jag förstår bara inte att inte vi fler sitter och pratar om att vad är det Klopp och de saknar. Vi har satt tjatat i den här studien om det hela året. Jag tycker Klopp, jag älskar att se hans lag spela som mot Arsenal. Jag kan också bli förbannad på att se Arsenal, hur naiva de kan vara. Jag tror för sig att tanken som Wenger gjorde från början när han pratade om att han skulle ha Welbeck och
Giro på topp för att han ville spela direkt där. Tyder på att de hade en tanke någonstans, så att de inte gör det, det är en annan sak. Men jag skulle inte välja bort Sanchez för att göra det, men jag förstår tanken, och det kommer vi säkert komma in på vad det beror på. Men tanken där, det är precis som man måste, det är som Conte, Conte spelar inte bort sig mot Liverpool i höga pressen. Vad beror det på att han, det han sa var ju att han ville få mer lite offensiva spelare in, alltså Welbeck och som kunde gå och sticka liksom. Tanken var väl att spela just, inte spela fast, hoppas jag, spela fast sig i Liverpools press och spela sätta, längre. Sätta den längre bollarna. Och så komma upp då, dem. Ja, det var det han sa. Mm. Det var därför han hade bänkat Sanchez. Mm. Så fast någonstans analysen någonstans. Sanchez borde han kunna använt i det längre spelet också, för att det är någon som är bra när det blir till ytor, så är väl han egentligen också. Så att Welbeck är snabb, men Sanchez är både snabb och kan göra grejer, så att analysen eller konstruktionen av analysen är rätt, men var det den riktiga anledningen till att Sanchez inte spelade det? Nej, men det var det jag tänkte säga, att det inte var, utan Alexis Sanchez hade hamnat i bråk med lagkamrater i omklädningsrummet, kom fram idag, och det var därför han inte spelade. Jag har också läst det, men om det är nu sant. Om det är nu sant. Men det är ändå väldigt märkligt ändå att bänka sin bästa spelare i en sån här match. Oavsett vilken idé man hade med att ha två forwards där uppe. Alexis Sanchez har varit Arsenal den här säsongen. Och att han inte spelar från start är ju... Det säger mycket om Arsenals situation just nu. Och det finns ju anledning att tro att man fick höra rykten om det här i höstas, om att han var på väg bort. Och det började ryktas för att han saknade en ambitionsnivå, enligt de rykten man hör. Jag vill bara vara tydlig med det, att nu spekulerar vi i rykten, så att jag inte säger att jag vet det, för det vet jag faktiskt inte. Men det är också intressant att Christian har pratat om länge, om hur Wenger hanterar besvärliga ledtyper som vill vinna. De åker bort liksom. Så det är bara en tidsfråga när han flyttar, tyvärr, för Arsenals del. Därför att det verkar vara det enda vi kan se sammanhängande för Arsenal, är ju att de som är de besvärliga karaktärerna, för man behöver besvärliga karaktärer för att vinna, det är jag övertygad om. Man måste inte ha det, men i de flesta fall så bör man ha det. Och de verkar vara på väg bort. Jag vill bara också säga en sak, det låter alltid som att jag klagar på Klopp. Jag tycker Klopp är en fantastisk tränare. Han gör ju otroligt mycket bra med Liverpool-material som inte kanske ska vara topp 4. De håller på att slå sig in och ta en eventuellt Champions League-plats. Det är ju ett grymt bra arbete av Klopp. Så det vill jag inte liksom på något sätt, för jag får alltid massa skit. Ja, jag tror att jag tycker illa om Klopp. Jag tänkte säga det, för när jag tittar på ditt Twitterflöde så är det alltid att du hamnar i den här Klopp-diskussionen, att du får skit för att du har dissat honom. Jag tycker att han är skitbra, men det är du pratade om tidigare. Jag tycker om Liverpool, men för det betyder inte det att jag inte kan se vad jag vet liksom. Men eller vad jag tycker att jag vet i alla fall. Men om man tar en jag vet inte om det finns så mycket mer att säga om den här matchen. Vill ni tillägga någonting eller? Jag comebackar ju efter att inte ha tittat några veckor nu, så tittar jag. Det gjorde ju inte att jag är på bättre humör idag, som du förstår. Nej. Vad såg du? Ja, jag såg skit. Alldeles för mycket skit i alla fall. Och samtidigt i situationen man är alldeles för mycket. Jag menar, det är ju Titanic sjunker ju. Det är ju så båtjäveln går ner. Det går liksom inte hindra det nu. Det har tagit in för mycket vatten och jag tycker också när de stänger matchen och den här omställningen, ja, men det har ju faktiskt Arsenal ett ganska bra anfall som med lite tur, skottet, Sanchez för övrigt, skott kanske kan gå igenom eller kanske kan gå utanför, gör så att det blir en, ja men självklart så tar den på någon, omställningen är snabb, Lallana gör det bra, bla bla bla. Det är en sån säsong, det är inte svårare än så. Men vi vill ju inte ha fler såna säsonger, och då måste man ju agera på tränarbänken. Tror du att de missar Champions League? Ja, men det är ju också där. Är det bra om de gör det eller inte? Den diskussionen har jag hemma med min son, eller min son har den med mig. Han har ju under många år nu drivit, eftersom han är klok vad det gäller fotboll. Såklart. och han har sagt det länge egentligen innan, och jag vet inte om jag säger det, men han har sagt det länge nu att det måste inte fixa Champions League. Det är det som är, vi måste ner och sen ta sig tillbaka. Och jag har vridit mig lite där. Det känns okej att inte okej.
Så jag tycker ju egentligen samma som honom. Alltså det vet jag fan om vi inte måste ta ett år där nere. Det är en poäng som man har, att det har inte blivit tillräckligt dåligt för att man ska kunna reagera, utan det har varit en andra plats, en tredje plats. Någon gång när det har varit kaos har det varit en fjärde plats, men det är som någonstans som ändå lyckas hålla sig flytande och kunna leva på det. Det är ju sjukt den höga lägstanivån. Det är liksom, det måste man också säga. Den är ju sjuk just för att den går att tolka åt ett positivt håll och åt ett negativt håll. Men situationen är ju så sjuk eftersom den har fått hålla på och soppa för länge helt enkelt. Oavsett om det var bra eller dåligt, så är situationen i sig är ett sjukdomstillstånd just nu. Jag kan inte se det på något annat sätt. Innan vi går vidare, från, vad säger du om Liverpool mot Arsenal? Alltså det tycker Wenger gör, alltså det jag inte förstår på senare laguttagningar, det är varför han spelar med Coquelin. Det är en sak som jag har verkligen reflekterat över. Vem vill du se sig där? Alltså någon annan sorts form av mittfältskonstellation. Någonting bättre. El Neni tillsammans med Xhaka eller någonting helt annat. Coquelin håller inte på den här nivån och det står jag fast vid. De har ju problem, det som de har pratat om, att Cazorla har varit skadad under säsongen, som var väldigt viktig för dem. Men det är som där, det är rör. Som vi sitter där i vattenstammen här. Ja, som bara går här, vet du, alltihopa. Det sjuka är att i en studio på SVT så låter det exakt likadant. Det är trevligt. Det gjorde du i gamla studion också, om du kommer ihåg. Det, så att det, det enda stället inte suttit i vår första studio. Där lät det inte, men där var en jävel som borrade hela jävla tiden. Exakt. Som att säga till. Nu när du säger det, kommer jag ihåg det faktiskt. Som gör det lite grann. Du, bara kort då. Harry Kane å ena sidan och Lukaku å andra sidan. Det är två stycken som inte kan sluta göra mål. Harry Kane, alltså vilken härlig målform han är i. Och vilket, alltså det är kul och se spelare alltså med självförtroende som menar okej, jag har ett läge att skjuta, jag skjuter och det blir mål. Alltså vet, det är på den nivån. En med sämre självförtroende i det läget tänker att söka passning. Fan, berätta hur det är och liksom vad var i zonen, för du har ju men du har ju varit zoner i ditt sätt att spela. Nej, liksom, det gäller absolut, det gäller inte bara målskytte, det gäller ju saker rent generellt, så är det ju. Det man, om vi bara pratar om inte om Harry Kane, om zonen, så ska man säga så här. Det man lärde sig, som man borde ha fått veta från början, det är att man inte kan fokusera på hur man är i zonen, utan man måste fokusera på hur man är när man inte är i zonen eller strax under, hur man tar sig så nära den som möjligt, alltså hålla en bra lägsta nivå. För att spela sig spel efter hur för när man är i zonen, då lyckas man med allt. Fel beslut blir rätt och en feltouch blir rätt passad, du vet. Och du kan inte spela din fotboll efter du är i zonen. Det är ju en viktig lärdom att dra. Liksom. Därför att när du inte är där så blir det för hög felmarginal eller du tar fel beslut. Sorry. Och när det är Kane, så om man är i zonen eller inte, eller så är han bara väldigt, väldigt bra. Vilket jag lutar dem åt. Att frispark som tar i muren och går in. Och det är lite sådana grejer som går hans väg. Men jag har honom som en grym, grym avslutare. Och han är lite som Gabbiadini, fast han är mycket bättre. Men där han har också en riktig, alltså en dödlig högerfot ju. Alltså får han en skottläge. Då tycker jag man såg redan när han började slå sig in i. För jag kommenterade Europa League-matchen när det breakade för honom. Att man kände bara, får han en skottläge, då har han problemet att ta sig till skottlägen. Men får han en skottläge, då är det ju målchans. Varenda gång. Prickar alltid mål och det är alltid ett bra träff liksom. Så han är en dödlig höger. Ja, det är en underbar fotbollsspelare ju. Inte för att jämföra så, men spelförståelsen, tycker ni inte att den påminner lite om Raul? Alltså sättet att vara smart i boxen och det där, du har pratat om det. Ja, inte riktigt kanske på Raouls nivå ännu. Men nej, men alltså inte Raouls nivå, men... Han är absolut spelbegåvad. Också en bra kombinationsspelare med något. Men får jag säga en grej som imponerar då med laget i stort? Du ska få kasta in Harry Kane alldeles strax. Men det är ju att någonstans så... Mittbacken med det konstiga efternamnet Alderweireld. Alderweireld, det är skön. Ja. Ja, men han blev ju skadad mot Stoke, om inte jag har helt fel, och sen så Vertonghen var borta också. Och då, tidigare när de här varit borta har det varit liksom så här, det här, nu är det jobbigt för Tottenham, men det de har nu, apropå, det är inte bara en som är zoner, utan de har fått in det kollektiva någonstans att verkligen köra. Och trots att
Nu vet inte jag om man kan säga så, men jag plockar upp Noahs tråd lite grann. Han skrev ju det på Twitter att trots en dåliga värvningar, alltså dåliga fönster spelare in, så görs den här prestationen eller det de gör än mer imponerande. Men det kanske är just det att de inte har förändrats så mycket. De har en grupp som fungerar ihop och som kör på, som är själva styrkan just nu. Men det känns som att även spelare 12, 13, 14, 15, 16 någonstans kan kliva in nu och veta exakt vad de vill göra. Så att Pochettinos arbete i mina ögon blir ju än mer imponerande när man ser att vilka de tar in från bänk, hur de landar in i spelsystemet, sättet att spela och framförallt att han har lyckats städa bort det som har varit väldigt mycket Tottenham under rätt många år. Det är att vika ner sig. Nu har de en svår match mot Everton. 3-2. Alltså det är gott så. Det är fantastiskt med sådana tränare också, som till exempel när Simeone och Guardiola var på sin höjd och Conte nu också. Det är fantastiskt när man kan liksom nästan lägga in vem som helst och ändå så fungerar det. Det är liksom beundransvärt. Jag älskar sådana tränare liksom som får till det där. Det är ju ett tecken på bra grundspel tycker jag. Då, alltså, har man implementerat en bra grund i det som folk förstår, då kan man byta spelare. Jag vill bara också säga att det ser bara nästan lika bra ut med de spelare de har, för de föll också på Liverpool med Dyer och kommer jag inte ihåg vad han heter. Men alltså, nej, men så var också skillnaden mot att ha ordinarie lag med, så att, men jag håller med, utfallet är, ser man vilka de kastar in Tottenham, så borde de inte vara lag för Champions League eller toppstrid. Jag tycker det är, eller i alla fall inte min värld. Så Pochettinos jobb är fantastiskt. Och jag vill tro att Dele Alli och Kane är bra stora talanger, men de hade aldrig varit så bra om de inte hade haft honom som tränare vid det här laget. Utan han har gjort enastående bra jobb, faktiskt. Jag har honom extremt högt. Och jag hoppas att antingen Tottenham får pengar och satsar, eller att han får komma ett lag som gör det, så att han får träna liksom 12 bra spelare, inte bara 5-6 som det är bra. Jag såg också han med konstigt efternamnet och Vertonghen var givetvis med i matchen, men de har haft skadeproblem inför. Men skitsamma. De har, Erik Dier är ett jättebra exempel tycker jag på en spelare de plockar upp som ingen annan hade. Nej, men han höll ju inte heller mot Liverpool. Liksom. Det var han i positionen att ta fel beslut vid båda målen. Så, här. Så må det vara, men om man ser liksom det de gör i så är det ju väldigt spännande att se. Hörru du, vad skulle du säga om Harry Kane? Ja, men jag tänkte, min första reflektion när du tog upp de där två namnen faktiskt, det är att, att jag inte på något sätt tänker på matchen, utan det där är ju två helt klart bra målskyttar, men som aldrig kommer ta ett steg till och som aldrig kommer att palla i Merans Real Madrid till exempel, för att ta det exemplet. Vilka Harry Kane? Ja, precis. Jag bara ser verkligen absolut inte högsta nivån på någon av de två. Inte Lukaku heller? Absolut inte. Jag skulle säga min bestämda känsla. Jag håller Kane högre än Lukaku. Jag också. Lukaku spelar, han är enormt bra individuellt sett och har egenskaper som kan göra att han är grym höjd, men han spelar inte ett kollektiv på samma sätt som Kane gör. Kane tror jag faktiskt har potential att flytta sig in i de stora lagen. Faktiskt. Mm. Men, spännande att se. Får vi se. Ja, men, känns liksom på den här då. Lukaku har gjort 61 mål för Everton. Ja. Vänta. Vet du vem han passerade som Evertons mesta målskytt? Ja, vem kan det ha varit då? Bob Latchford eller? Duncan Ferguson. Apropå armbågar. Och då säger jag Bob Latchford. Han hade petat på Duncan Ferguson, säger jag. Men han var ful, ja. Skojare. Det var ju bara att skicka in de här bollarna i straffrådet, så vräkte han in målvakt och försvarare och boll i hela skiten. Man kan ju sakna sånt. Ska berätta en sak apropå straffar. Gör så. Alex, en snubbe som tittar på oss och twittrar, konstaterar och berättar att Yaya Touré har slagit 15 straffar. Aldrig missat. Men jag tror i och för sig att Zlatan har ju slagit fler straffar, så att ju fler man slår så kommer ju en miss närmare. Men Yaya, när man tänker efter,
har ju varit jävligt säker i straffsituationen. Det är ungefär som att han glider runt. Det känns inte som att stundens allvar påverkar honom. Men han har den attityden. Han lufsar fram, lägger upp bollen, backar bak. Det här för oss ju faktiskt, apropå eftersom vi dessutom pratar om straffar, så tycker jag att det blir väldigt, väldigt intressant. Då har någon som gör någonting väldigt lite och har en 100-procentig grej, och så har någon som gör det betydligt oftare och som inte har 100% utan en annan hög procent, och så ska man då jämföra dem. Och det är precis det som den här diskussionen då handlar om, när lag får straffar. För jag vill kasta in den facklan här. Det som ingen fattar där ute, märker jag, just det här med kolla på statistiken då, de här har gjort så här mycket. Det vill säga, man måste tänka på att det som du var inne på tidigare, att statistiken finns där, och Milan har fått så många straffar, och kolla, de har mer hjälp än Juventus, bara för att ta det mest akuta exemplet i italiensk fotbollsdiskussion som det är ett evigt tjat om. Men vänta nu, du måste titta på statistiken. Vad är det för statistik egentligen? Hur ska man läsa statistiken? Viktigt att göra det. Jag har en straffskytt som jag skulle, om jag fick välja en. Du sitter och letar straffskyttar. Nej, men jag satt och funderade lite. Men eftersom du är Juve får ju du straffar när du behöver, eller? Nej, exakt, så är det ju. Mm. Men om man bara ska så här, okej, du ska ha en spelare och han ska ta alla dina straffar. Så har jag min klar. Ka-ching! Men måste det vara någon som spelar nu, eller? Ja. Mm. Då säger du såklart Cristiano Ronaldo. Då säger jag Pirlo. Ja. Ja, men ja. Spela nu, då säger jag också Pirlo, för det är ju vackert att titta på karln när han slår. Han är ju vacker i och för sig, men jag tänker mest på att han slår sköna straffar helt enkelt. Ja, och en jävla kyla också. Jag tänker på shootout mot när Joe Hart står och provocerar honom och sen så går stenhårt i ena hörnet och han liksom lite så här kippar in den i mål. Nej, Pirlo får det bli. Okay. Pirlo är faktiskt en sagolik fin blandning av att kunna skjuta hårt och dölja länge och chippa och absolut. Mm. Du, ska vi ta oss till Italien då? Apropå, jag skulle vilja att vi börjar och kolla på, vi har varit lite i smyg under radarn, ett målagstema här efter det att Mourinho visade också. Ja. Och jag vill att vi tittar på, jag skulle fan vilja tillskriva det här till en av årets räddning redan nu, alltså wow. 2017. Kolla den här jävla räddningen som han gör. Bam. Mm, Reina. Den är galen. Den är fullständigt galen. Och jag vet inte om det är inte ofta man ser en sån där reaktion och så målar. Kolla den. Alltså han är liksom på väg åt andra hållet och så bort med den innan de kommer fram. Den är fruktansvärd. Ja. Där fick vi se Reinas, det han är riktigt, riktigt bra på i de här sådana typ av räddningar. Sen kanske inte var lika bra mot Juventus i veckan i kuppen. När han faktiskt gjorde bort sig. Men grym räddning, håller med. Och jag tror att man får se också Chesney som då har stått och sett det här från sin målvaktsposition. Efteråt, då har de ändå förlorat. Alltså kolla den. Han fattar ju liksom inte... Det är en sjuk rädd. Alltså, att den andra målvakten kom fram och konstaterade att det du gjorde här, det var någonting i hästväg. Jag tycker det är... Fin kollegial... Ja, vilket jag ibland tycker är lite överdrivet att prata om, men jag tycker det var en fin gest. Men det måste man väl säga att målvakterna är ganska duktiga på just den här kollegialiteten. De är ju lite udda sådär, så att det känns som att de ofta gillar varandra. Ja. De är lite lugnt med udda grejer. Jag måste bara säga, på den matchen, det är inte bara en räddning, utan det är en räddning som ger 3 poäng. I sista sekunden. I slutet. Så att det är ju verkligen så här, och det är det jag brukar säga, målvakter, ja, de ska ta det de ska göra, men man måste fan ha målvakter som vinner matcher. Det är enda sättet lag kan vinna ligor. Och som av en händelse har jag ägnat väl vald del av veckan som gick med att titta på Romas målvaktsbesättning senaste 50 åren. Och handlar väldigt mycket om det du pratar om. Urvalet i alla fall brett. Eller hur? Ja, alltså från Paolo Conti och framåt, det vill säga du visar Chesney här nu. I den här kanske jakten på att man försöker hitta, det finns ju 1000 anledningar till att Roma inte har fler ligatitlar, man behöver inte vara Einstein. Men det är också väldigt fascinerande att titta på en enskild position, läsa positionen, fundera över
Kunde det ha blivit, borde det ha blivit, skulle det verkligen ha varit fler ligatitlar med tanke på besättningen som har varit? Och då kan jag ju bara, när jag tittar på den här målvaktsbesättningen då, Roma, från Conti, Tancredi, Peruzzi och liksom hela vägen. Ja, men det är klart att det inte är fler ligatitlar än det, om vi bara tittar på målvaktspositionen. Mm. Positionskoll, bra övning. Det är bra. Peruzzi, då får man gnugga den där. Jag vill slå ett slag för. Ja. En gång, han var som bäst i Roma, säger jag då. Tycker han spelar ju knappt i Roma. Nej, jag tänkte väl. Han blev däremot avstängd mot, ja, doping eller inte, bantningspiller eller inte, eller vad det nu var. I den där gamla klassiken. Ja, jag höll på att bli, gå igång där, sen du märkte du började hetsa in. Ja, nej, men fin keeper. Men den här matchen tycker jag, apropå fina saker, så var det en fin match någonstans. Och ja, vad säger Martin? Två lag du på något sätt gillar. Ja, verkligen. Och jag säger, när jag såg laguppställningen i matchen, jag såg att Spalletti hade ändrat lite. Så här, jag bara, inte en chans att inte Napoli vinner där. Därför att Napoli med sitt otroligt tydliga anfallsspel, och det är så väl strukturerat, så mycket individuella kvaliteter mot Roma, som jag tycker jag är imponerad över hur bra det har funkat hos Spalletti, att han får för sig och med Remerson saknas till vänster, så Juan Jesus ska komma in istället för att spela honom till vänster och behålla 3-4-3, så blir han lite naiv, tycker jag, ska ändra system. Helt fel match att göra det, skulle jag säga. Det finns få lag man ska inte göra mot Italien. Napoli är inte bäst i Serie A, långt ifrån, men de är tydligast i sin idé, de har mest bollinnehav, de skapar mest målchanser, det säger både ögat och statistiken. Alltså, gör inte förändringar du inte vill tvärsäka på i en sån match. Så jag bara kände på förhand hur liksom vanskligt det var. Sen är ju Roma faktiskt ett lag med väldigt stark karaktär. Och till slut får vi också ett bevis på det som jag tycker är Napolis svaghet. Det man ändå kan skylla lite Sarri på. Sarri gör... Något negativt om Sarri? Ja. Nu jävlar. Sarri gör ju de riktiga taktiskt defensiva bytena. Men som så ofta med det här Napoli-laget, så kan de inte riktigt stänga matcherna. De kan inte riktigt, eller de gör ju det, de vinner ju många matcher. Men det sätt att de stänger på är inte ett sätt som man sitter och känner, ja, det är ingen stabilt. Det är ingen klassisk italiensk stängning, utan det är ju någonting annat. Och jag håller med, det är ju egentligen, just vad gäller Sarri, så tycker jag det är det mest intressanta nu. Och det är den här gnagande känslan att han inte klarar av att stänga. För om han inte gör det, då har vi ju honom på maxnivå nu i sådana fall. Då ska han inte... Där är det två saker nu. För det första så kan man ju ha med ett lag som typ Barcelona, där du stänger matcher helt ondsamt. Ja, okej, okay. Barcelona vidare. Då. Men Barcelona, det finns ett Barcelona. Jag menar... men det finns lag som spelar det i Real Madrid sånt också. Ja. Där stänga matcher inte är den viktiga karaktären. Juve inte valet kanske, men, då. Men det menar jag att du bör kunna stänga match. Det är det jag menar. Jag säger inte att han ska. Det framstår ju som att han inte har kunskapen att. Jag är helt övertygad om att jag är Luis Enrique i det fallet, eftersom det var du som sa Barca och även Zidane. Om de säger så, okej, nu ska jag se till så att vi stänger det här. Du är helt övertygad om att de kan det. Då stänger känslan på annat, är ju att Sarri inte kan det. De stänger på allt sätt, eftersom de har så bra fotbollsspelare, så ska de hålla bollen högre upp. Sarri sitter ju fortfarande med ett material som är bra, men det är ju inte liksom på det sättet. För det får mig nämligen till en tanke, för jag landar också däremot, om du struntar i sakfrågan om man måste stänga för att nå tak till eller vidare, så bara sakfrågan är stänga matchen här. Det är ju två saker det kan bero på. Det ena är ju att han inte är duktig med instruktioner att få till det. Det är fokus på annat. Jag har ju suttit och kollat igenom träningen nu och tycker att de jobbar en hel del på rätt saker när de på försvarsspel faller med linjen rätt sätt och så här. Jag ser inte liksom, nu har jag ju inte instruktionerna, men jag bara ser vad de gör i övningarna, så ser det rätt ut, det lilla jag sett. Men det andra är ju då slutändan kanske då också spela materialet. Och då är det frågan om då, jag menar, Albiol Koulibaly är ju bra, framförallt apropå bolldistribution, vad bra han var i bolldistribution i den här matchen. Det är ju enastående ibland liksom. Men är de verkligen då bra nog? Eller Hussai, som jag tycker är tydligt nu när det liksom blir vassare matcher, att han har en bit kvar nu, liksom. Får du 40-50-60 för honom, så är det ju bara sälja, säger jag. Men Hussai och Gulam, då kanske man känner att det kanske är där någonstans ändå man måste landa i att materialet för Hussai är inte tillbaka. Och med det sagt, vad häftigt att se Rogg
Nu när vi äntligen fick se Rog. Helvete vad han körde på. Ja. I love him redan. Två matcher var det grymt. Coolt. Och men det är sagt som Roma sen då, som man bara väntade på att den här reaktionen skulle komma. För det har gått lite för bra ett styck tid. Och då kom den en sån här match när jag tycker att liksom skulden ska ändå falla lite på Spalletti. Men det var en sjukt underhållande fotbollsmatch. Det var det verkligen. Men sina brister, absolut. Fazio, som har varit bra på ett sätt som inte jag trodde han var kapabel att vara, var ju lite mer mänsklig. Och sen har vi också, måste säga, Mertens är ju en spelare. Så när det stämmer för honom, då är han ju faktiskt, då kan han göra mål på Chelseas backlinje. Ja, vad säger du om målgesten? Ja, onödig. Ja, onödig. Och, alltså, jag tycker det är så mycket förnedring i det här. Han förnedrar sig själv framför allt. Framstår som jag skrev att han var en idiot. Och det, alltså, det här är... Jag vet inte. Jag tycker det är så löjligt. Kanske lite inne på det här med att inte kunna stänga matcher. När man har såna spelare kanske som... Där det inte liksom är rätt här uppe. Också en mentalitetsfråga, det här med att kunna stänga matcher. Och så skulle förklaringen vara då att han hade precis köpt en liten hund och att det var någon slags... Ja, men vad fan, kom igen. Ja, men det är rätt mycket grejer du gör som kan föranleda en segergest då, såklart, i ditt liv. Hörru, du får en bira om du kör den här målgesten här. Ner på alla fyra, kliv bort den där kameran och lyft benet. Nej, inte en chans. Kissa som en hund. Vad säger du, Christian? Nej. Jag tycker att det är bedrövligt. Jag tycker han borde... Jag tycker det är så töntigt. Alltså, han framstår ju... Men vad skulle du ha för att göra det här nu? Jag skulle aldrig göra det. Vadå då? Ja, vad fan tror du? Det kan bygga ditt varumärke lite starkare. Värdighet är varumärket. Eller vad det nu var. Det är i alla fall inte det där. Jag måste bara säga att jag tycker att jag gillar ju Mertens. Det är en grym sång. Jag tror att han ändå, om de ska slå Real Madrid, så måste en sån spelare spela. För att han kan ha en höjd. Det har han var femte match. Men har den matchen så kan han faktiskt vara som spelare ska avgöra. Sen har jag också sett bilder på när han är, att han har... Vad ska man säga, fjäskar fel ord, men flörtar med De Bruyne. Att han har varit nere i Neapel, ätit middag med familjen, de umgås tydligen som par. Och det är ju napolitanska fans som jag känner skickar bilder på. Det tycker jag är en strålande idé för honom, ser jag gärna i Napoli. Okej, skicka Cajon då. Ja, grymmare. Eller? Du, är det där någon jävla eukalyps eller vad den heter? Det här är faktiskt mintsmak. Fruktansvärt. Nej. Jo. Ja, men ibland behöver man liksom den här kicken. Aldrig. Vad kör du? Ja, men rena smaker såklart. Rena smaker. Du är sån där, finns det något som heter rena smaker? Du är sån där som när du köper kött, liksom marinerar och drar ner så att, och på med ketchup och grejer. Faktiskt. Alla Trump. Ja, men det är ju så. Eller? Lite så ska det vara. Ingen köttsmak. Jag kör kött, salt, peppar, rosmarin. Det är det enda. Ja. Mm. Det är fint. Rosmarin är lite vanskelig för den kan ta över lite för mycket emellanåt. Men man måste vara försiktig med den. Skitsamma, vi ska gå vidare. Och apropå, jag nämnde ju Trump. Steget till Berlusconi är på något konstigt sätt inte jättelångt. De politiskt sett har de ju haft en politisk karriär som har varit ifrågasatt och alltihopa. Och Berlusconi har försökt att sälja sin klubb. Jag tror han har fått två vänder, alltså två gånger 100 euro i down payment utav ett kinesiskt konsortium. Alltså 100 miljoner euro. 100 miljoner euro, precis. Vad sa jag? 100 euro. Ja, 100 miljoner euro. Eller, gånger två vänder har han fått ett down payment för att liksom att ta över. Och de har liksom inte kommit tillbaka sen, utan det har inte hänt något. Och det som börjar hända nu är ju att, man får ju säga, det finns ju två nästan till legendariska klubbledare fast på helt olika sätt i den italienska ligan just nu då. Den ena är Samparini som lämnar Palermo och ska sälja vidare till också någon grupp som kommer in och tar över som det verkar. Och så har vi Berlusconi då, där alla sa att nu öppnar det upp, Milan kommer bli fritt, det kommer hända grejer och sådana saker. Men det verkar inte bli någon försäljning utav det här, utan kineserna kommer inte tillbaka, utan det verkar som att Berlusconi blir kvar med Milan. Hur ser ni på det här? Ja, död mans hand kan ju betyda många olika saker, och Svarte Petter kan ju också betyda många olika saker. Att det kan vara Svarte Petter
Och sitta i Palermo till exempel, eftersom du tog det exemplet också. Det är klart att det kan vara lurigt att bli av med någonting du har köpt till ett pris som du är bekväm med. Är det lite mer anmärkningsvärt tycker jag då att Berlusconi, som vi ändå får känna att han har faktiskt velat bli av med det här och också försökt, och han har inte satt, vad jag kan bedöma, priset på så att det är helt absurt högt så att du inte kan köpa det av den anledningen. Han borde väl ha blivit av med Milan vid det här laget, kan jag tycka. Va? Så att, men det här är ju Italien. Jag måste säga, jag älskar det här. Och det är precis så här man vet att det kommer att vara hela tiden. Samparini lämnar Palermo. Jag skulle inte tro det. Hela den här Milan-grejen tycker jag också har varit väldigt tydlig. Jag vill ha det till att jag har sagt från dag ett att max 50-50 läge på det köpet. Mm. För det fanns inget. Tills han trillar upp in då, eller? Alltså, jag vet inte. Jag tycker den är, för jag tycker släktingar som Kina-grejen, men jag tror inte de vill, va. Men en grej som jag har funderat rätt mycket på det, och i mitt älskade Kilometri d'Amore som jag också gör, så pratar vi rätt mycket om bland annat då den här situationen i Milan med Malena i senaste programmet. Och vi hade lite kvar på SVT? Hon är utlasad, som det så populärt heter. Vad tråkigt. Det är klart att det är tråkigt. Hur som helst, vi hade lite olika syn på det där. Och eftersom jag är den jag är, så kommer jag säga vad jag tycker och inte vad hon tyckte. Det kan ni få lyssna på någon annanstans. Men det som jag tycker är märkligt, Galliani har vi på bild här. Det vill säga alltså Mediaset och de, om vi lägger ett tv-rättighetsperspektiv här, Infront, stort och potent och så vidare, rattar hur mycket sporter och hur mycket delar av italiensk fotboll som helst. De som rattar det är ju vad man kan bedöma, vi kan ju inte veta, vi kan gissa, men vad man kan bedöma är de liksom lierade med mannen här, och det vill säga Galliani. Infront sen då, så att säga, delvis uppköpta då av det här kinesiska Wanda till exempel. Wanda där borta är superpotent. Inte så att Wanda inte får igenom sina affärer som de vill göra borta i Kina, utan alltså, med det sagt, det finns så starka kopplingar till starka aktörer som kan genomföra affärer i Kina. Så att den här affären, om man hade velat genomföra den, att den då inte skulle ha genomförts utan bara handlar om att de hade otur för att det kom en ny regel som sa att man inte fick föra ut tillräckligt många yuan då. Alltså jag har väldigt, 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 väldigt svårt att tro det. Det finns någonting helt annat i den här affären som vi inte vet än. Men den här affären borde ha trumfats igenom för länge sedan. För alla pusselbitarna fanns, så ville man göra det, så gick det att göra. Absolut. Härligt. Nu är det så här. Nu tycker jag att det är dags att fokusera på Spanien faktiskt. Det gör vi väl alltid. Ja, och vi tar oss dit och börjar väl någonstans. Det var ju förra veckans stora nyhet. Det är ju att Enrique meddelar att han kommer kliva av, och sen har det ju satts igång en spekulation om vem tar över och vem skulle passa och det, sådana saker. Du som följer ligan oerhört noga och nära. Jag måste ju börja. Jag kan ta av mig. Nej. Tvätta händerna. Jag är i hans situation lite, men jag kör på ändå. Du får gå när han kommer tillbaka. Herregud. Vem tar över, tycker du? Jag tycker så här, det pratas ju om tre kandidater. Det ena är ju Valverde från Atletico Bilbao. Sen är det Jorge Sampaoli från Sevilla och Ronald Koeman, Everton. Jag känner lite så här, med Barcelona så har det alltid varit att de har varit bäst när de håller det liksom in the house, om man säger så. Och här känner jag faktiskt att jag tycker inte man ska gå för Sampaoli. Jag gör inte det. Tycker det ska vara en man som kan klubben, som liksom vet värderingarna. Och här slår jag ett litet slag för faktiskt mer Koeman eller Valverde än Sampaoli. Och jag tycker Sampaolis arbete i CV är så oerhört imponerande att jag vill inte att han ska lämna. Han gör det så bra. Varför inte liksom fortsätta den här tränargärningen? Och på något sätt så tycker jag att det ska landa någonstans i att det ska vara en man som kan Barcelona.
Man kan ju se det liksom från Cruyffs tid, fortsätter man lite Carlos Rechach och sen tar man över Guardiola. Alltså, jag tycker keep it in the house. Vad säger du, Christian? Vad tycker du? Absolut keep it in the house. Men jag ser ju att det är att det är fler involverade i det här. Mm. Till exempel Eusebio tycker jag känns, bara för att ta någon. Alltså, jag ser det som att det är fler än tre som krigar om det här. Mm. Och såklart jättespännande att se. Vi har en förhållandevis ny sportchef ändå. Det är inte så att han har utnämnt typ 100 olika tränare här. Precis. Utan nu ska han göra sitt. Han tillträdde ju någonstans precis när Luis Enrique tillträdde. Och sen hur mycket, hur stort inflytande han på det hela, om det var presidentens val, det kan man ju också liksom fundera över. Så att, det är spännande att se. De lyckades med Luis Enrique. Alltså, ja, man kanske misslyckas med nästa, det är inte svårare än så. Precis. Att man ska keep it in the house, det är väl ganska självklart, tycker jag. Och då är ju frågan om det då på något sätt diskvalificerar Sampaoli. Ja. Det kan man ju kanske tycka då. Och diskutera. Och vi har ju Tata-utnämningen då, där ju var en flört med att någon som Messi tyckte bra om och som tyckte bra om Messi skulle komma in och träna. Hade jag varit Barcelona hade jag väl varit ett, väldigt förtjust i det som Sampaoli gör. Två, absolut, också tittat på den här Tata Martino-grejen med någon slags fara, stor risk. Liksom, och Robert Fernandez som är sportdirektör i Barcelona sa kort och gott liksom att vi ska försöka hålla det liksom. Barcelona, det ska vara någon som kan Barcelona helst. Och det definitionen är liksom vad han när du pratar sagt om Valverde, jag kollade då, han har spelat två år i Barca 88-90, men i övrigt så är det inga tydliga Barca-kopplingar. Visste då två år i Espanyol, men det är ju en helt annan grej, och det verkar som att det är i Bilbao han har gjort sin mesta del av gärningen. Sen är det ju många, i synnerhet då från brittiska öarna, som pratar om att Wenger skulle då kunna vara en som skulle kunna landa ner där. Och jag tycker egentligen inte att det är så dumt beslut. Det låter skitbra, tycker jag. Nej, men att det är så dumt ändå. Man ser liksom hur han vill spela sin fotboll, hur Barcelona har spelat sin fotboll över tid och sådana saker. Och att det är liksom... Det är en tränarfilosofi och en klubb som liksom går som handen i handen. Sampaoli i min värld är ju att då skulle man ju få skala bort det som vi gillar med Sampaoli för att han skulle in i liksom ett sätt som Barcelona ska spela. Och det tycker jag är faran med att plocka till exempel honom. Men hur ser du på det? Nej, men jag tror att jag har pratat om det här tidigare, att det är så mycket politik just nu som måste redas ut innan det är läge att ta in någon som Sampaoli. För jag tror bara att Sampaoli ska tas in med starkt mandat från en stark sportchef eller en stark sportslig andra ledare i klubben, så låt Sampaoli vara Sampaoli, för att annars blir det precis som du säger, och vilket skulle bli, tror jag, effekten om han kommer nu. Han skulle bli kringskuren och massa saker, och då får man varken hackat eller malet, och då är jag ju inne på också den linjen att då är det ju bättre att ta någon inom den egna skolan och fortsätta inte förstå kanske att man behöver förändra. Men jag väntar på den dagen på Guardiola med sportchef. För det Xavi kommer tillbaka. Xavi, exakt. Mm. Men Xavi har inte auran. För vad som behövs i Barcelona, det tycker jag i alla fall, är ju någon som står över de här falangerna som alltid kommer vara Barcelona, eller kommer alla medlemsklubbar. Mm. Det är ju det som är negativt med 51%-regeln. Det blir politik istället för kapital. Och politik är ju en svår sak att hantera. Och där var Cruyff, stod över det. Nu behöver Barcelona en ny sån ledare som sportsligt står över det. Då tror jag det är läge för dem att titta på förändring. Men det är vad jag tror. Det roliga är att på Guardiola känner jag någonstans City som någon grå eminens. Trots att han inte är Barcelona, så är det så fort han uttalar sig om Barcelona så skakar det till lite grann där borta i Katalonien. Och nu har han ju sagt att São Paulo är en stor tränare. Det har han visat i såväl Chile som Sevilla. Så att han pekar ju mot São Paulo. Och jag tror att när han uttalar sig och liksom pekar mot någon riktning, så tror jag det kommer påverka folk. Han är ju framförallt väldigt medveten om det själv. Han förstår ju att jag säger det här nu, även om jag sitter borta i ett regnigt Manchester. Alltså, han är ju inte dummare än att han förstår att han faktiskt påverkar. Så att han deltar ju, man tänker sig att Guardiola
håller på med någonting annat. Han deltar inte i såna här typer av lite fulare spel. Alltså, jo, det gör Guardiola visst. Så nej, men jag tror nästan att det är ofrånkomligt. Alla som någonstans har haft en position i Barcelona är en del av det politiska spelet. Och vare sig de vill det eller inte, så används Guardiola används ju som ett slagträ och en, liksom en positioneringsfaktor. Om det ska komma en presidentkandidat och säga att om ni röstar på mig så kommer jag ha med mig Guardiola in. Ja, men det är klart att det är ju liksom en... Absolut. Det är en stark faktor i det hela, kring det hela. Så att det är ju jätteintressant. Men anledningen till att jag drog igång 08 fotboll en gång i tiden, det var ju att jag var väldigt nyfiken på fenomenet att jag och Martin som håller på AIK, vi har ju vår syn på AIK givetvis, men det vore intressant att höra vad djurgårdare tycker om oss och se från Djurgårdens håll. Du som hardcore Real Madrid-fan, när du kollar på det som händer i Barcelona, hur förhåller ni er till det? Alltså, hur ser du på det som både jag och Martin kan konstatera är ett politiska intriger just nu som är, vi har inte sett det så här infekterat på väldigt, väldigt länge? Alltså, jag tror de Real Madrid-fansen som ändå har varit med ett tag, som jag då, vi känner lite igen oss i det här, eller ganska mycket igen oss i det här. Det här med politik och att det finns en falang med Sandro Rosell när han tog över. Han har ju startat en eskalering och jag tror de flesta av oss fansen, vi är ganska nöjda med att det ser ut så här. Mm. För jag tror att om inte de sätter nästa man så kommer det fortsätta, att det kommer eskalera i till någonting som blir riktigt dåligt, och då måste man börja bygga upp det från början. Som du säger, då väntar vi på Guardiola. Men för att undvika det där, då måste ju nästa man sättas rätt. Och här kommer ju Bartomeu in, som har otrolig makt. Han måste ju på något sätt ge den nya tränaren någon sorts form av makt. För att tittar man på de spelarköpen som har gjorts och hur det har liksom gått till, det har ju varit bedrövligt. Och inte bara det, nedmonteringen av La Masia. Och La Masia. Nämna jättemånga, alla de här dealsen som de gör i Brasilien och deras ties till Nike till exempel, som Sandro Rosell en gång startade. Det var ju så Neymar hämtades till klubben. Och som sagt, jag tror att Barcelona har några viktiga år framför sig att inte göra vad Real Madrid gjorde. För Real Madrid, när de kickade Del Bosque, då eskalerade det bara någonting helt kaotiskt. Det blev 8 år utan att man gick vidare från åttondel i Champions League. Och det är ju med Real Madrids mått ju. Och jag tror inte Barca har de pengarna som Real Madrid har för att kunna lösa något problem bara så. Jag vet att vi har snackat här väldigt mycket om det här med Verratti. Jag tror inte att det är den lösningen. Jag tror att en lösning som Barcelona... Det är en kortsiktig lösning, men jag tror att det Barcelona verkligen behöver, det är ju titta från ledningshåll. Vad kan man göra? Och Borrell har ju varit inne på det, Cruyff. Där har vi en person som faktiskt kunde stå emot ledningen. Varje gång han sa något, då lyssnade ju folk. Idag har vi ingen sån typ. Ja, och det är lite det med Guardiola. Det som du säger, David, man går aldrig fri från politik. Men Guardiola kan uttala sig oavsett vad politiska spelet står. Så säger han någonting så kommer folk att lyssna. Och det är det de behöver. Nu är det så många i Barcelonas ledning som har fallit utåt, verkar för upptagna med att inte säga fel saker, göra fel och göra rätt. Och det är också lite att tänka så här, att all respekt för Barcelonas kunskap, för jag är ju Barcelonas supporter, men att prata om att nästa tränare måste vara inne i klubben, någon som kan Barcelona. Men det där navelskådande perspektivet är inte tid för just nu. De måste förstå. Jag tycker också det är lite där när man ser så här, den här kullen man fick fram som fortfarande bär med de här kullarna under några år. Vi har inte sett dem på senare tid. De spelar kommer fram nu i riktigt, de är jättebra spelare som kommer därifrån. Men inga är på den nivån som de var under ett par år. När det bara kom ut världsspelare, 4-5 stycken som är... Vi har inte någon sån som dess. Och då kanske man ska fundera lite längre. Det kanske inte var bara La Masia som var så fantastisk. Det kanske var några kullar som var fantastiska. Och det här är efterhand så någonstans. Barcelona behöver verkligen komma från där navelskådarna just nu. Det hade varit fantastiskt som Pauli kom in. Jag tror inte att han nödvändigtvis hade vunnit Barcelona, men någon som ger en annan syn som gör att... Men det är inte problemet att de är ju så oerhört lojala mot ett sätt att spela sin fotboll. Ett sätt att det här är Barcelona, vi står för någonting. Är inte faran någonstans att om man går lite mer på den pragmatiska vägen, att öppna upp och tänka så här, vi ska bli som
alla andra klubbar där uppe och börja köpa in. Men du ska ju ta en tränare som passar. San Paolo spelar fortfarande. Han vill ha bollen inom laget, han vill ha hög press, han vill dominera matcher. Det är ju de här tre egenskaperna Barcelona har. Liksom. Ska jag säga, nu är det 2-4 som har kilat iväg på toa. Ain't gonna go, man. Men du har ju inte den som går ibland. Ja, men ja, det kan ju vara... Jag tycker, det är ju... Visst är det underbart ändå att vi har en tränarutnämning i Barcelona. Jag tycker det var underbart, kul och spännande. Och sen kanske det blir ju en dominoeffekt här rimligtvis också, så att fler tränare kommer att... Vad underbart spelet är, vad underbart... Men, liksom, ja, alltså, vi kan ju ha en tränarutnämning i Barça. Det kan bli en ny Juventus. Ja, så känns det. Absolut. Arsenal kan absolut bli en ny... Champions League, så försvinner det enda starka incitamentet som tidigare ägarna har valen om. Avkastningen på eget kapital sjunker ju. Nej, men så att det finns ju mycket. Men det jag skulle säga, det är ju att någonstans så kan jag tycka att det är lite härligt med Barcelona, att de har stått fast. Jag ska inte säga att de inte har varit en värvande klubb, för de har ju varit absolut. Det. Men de har varit en trogen filosofi. Jag vet inte om det var du som sa tidigare att det skiljer sig mellan olika länder, fotbollen och sådär, men den har ju suddats ut. Det har blivit någon form av så här ser det ut. Det finns några så intergalaktiska klubbar som liksom svävar ovanför alla andra världsekonomi händelser, utan de kan bara plocka in spelare och sen så rullar de på. Jag tror att Barcelona skulle kanske behöva gå dit om de verkligen ska haka på ordentligt, öppna upp och liksom bryta ner och sen så köra all in på att liksom, vi köper in Kenta och Petter och Olle och alltihop. Vi spelar lite mer pragmatiskt, hittar en tränare som spelar på något sätt. Och Real Madrid har ju varit mer så egentligen, att de har gått från Mourinho å ena sidan till någon annan som är någonting annat, men gjort allt för att vinna och på något sätt lite mer cyniskt i det hela. Men Barcelona har ju på något sätt stått emot det extrema. Men det är intressant, och jag tror att du som sa det i samband med att Johan Cruyff gick bort. Det är intressant, det som, vad händer med Barcelona post Johan Cruyff? Men jag vill bara säga så här, och där är vi nu. Och rätt vad det är så kommer det bli diskussionen om att är det med? Vänd på dem. Så. Ja, jag trodde du var på väg att göra någonting helt annat. Och rätt vad det är så är det här en förbannelse och så vidare. Det är klart att det måste få ta tid. Det är ju en sån otroligt stor ledare. Hjälper till med sladden där också. Nej, men det är inte så. Så bra. Ja. Men alltså, jag bara säger det. Du ska bara säga det. Ja, det var roligt det där. Ja. Nej, men vad var vi på? Nej, men vad Barcelona pratar du? Barcelona. Jo. Det är väl också ett rimligt antagande att det måste få ta lite tid innan det utkrastar. Självklart känner vi att Guardiola är potentiellt en ny Cruyff, det vill säga ha den liksom powern, om det nu ens kommer komma någon med sån power igen. Det kanske var ett unikum som hände en gång på 100 år, det vet vi inte. Så det är rimligt att vi får ta lite tid och att det då kan bli lite sämre under tiden. Jag är däremot inte ett dugg orolig för att de skulle tappa sin spelstil på något sätt. För jag tycker det är väl bara det, från om du går från Guardiola till Luis Enrique till exempel. Där har du kalibreringen. En väldigt tydlig kalibrering inom en väldigt tydlig spelstil. Men han har ju också fått kritik för just det. Att han har gått ifrån det som Barcelona står för. Den har ju funnits där, och den finns ju där i Barcelona. Bland medlemmarna. Real Madrid, som säger man kommer att Capello. Samma sak där. Real Madrid tog mycket större steg ifrån sen traditionell Real Madrid sätt att spela med Mourinho och Capello än vad Barcelona har gjort här. För jag håller med Christian, här är en liten kalibrering inom en väldigt tydlig spel. San Paoli, fortsatt en liten kalibrering, en väldigt tydlig spel. För jag menar att från det ursprungliga eller från där de är nu? Från den ursprungliga, som alltid har handlat om att dominera matcher, ha mer bollen än de andra och kunna skapa chanser själva. För det är ju inte, alltså folk, jag måste säga också att jag är lite trött på att höra de här lite historielösa om att det var Guardiola som skapade Barcelona spelstil. Nej, absolut inte. Men det är ingen som har sagt det här. Om du hör på vad folk inne i både inne i klubben, de som är mer liksom fundamentalistiska,
och supportrar. Och vad ligger i kritiken mot Luis Enrique? Inte då bara att han är en, att han kom från Real Madrid, utan det är att de har börjat spela för direkt. Mm. De spelar inte på det sättet som Barcelona ska spela enligt Cruyff-logiken. Nej, men det är vart kritiken. Och då menar jag så här att det är det som ligger dem på något sätt i fatet, men som jag tycker är en styrka med dem någonstans. Att de, ja, men det är så här vi är. Hellre i division 3, men vi är trogna vår filosofi, än att vara liksom högst upp. Och det är fortfarande inte det vi pratar. När jag säger att de ska göra en sportslig, så då menar jag bara att det ska finnas en sportslig riktning. För nu är det så många grupper. Nu kritiserar man Luis Enrique för skitsaker, för jag håller med Christian. Det är att titta på så här, alltså, att inte se, att spela som Barcelona behöver göra, då behövs det göras bättre värvningar. Men de som gjort för dåliga värvningar, de kommer peka på Luis Enrique. Och nu vinner den här, det här peka på fingergrejerna. Han står där och levererar ett otroligt bra resultat. Fantastiskt resultat. Han har spelat med bollen hav som möts i lite lägen Guardiola, men Guardiola drog det lite för långt andra hållet, tycker jag. Det är alltid fortfarande så att Barcelona dominerar sina matcher och skapar mer sina målchanser sina motståndare. De gör mer mål och de skapar inte målchanser heller, för det är också tydligt med, för att apropå med statistik, du kommer aldrig få ett Barcelona som har lika mycket avslut som du får ett lag som Bayern München då, för de tar aldrig skott. Barcelona, de letar efter det perfekta avslutet. Så då har man ju per definition mindre avslut. Så om Lars Lagerbäck kollar på sin statistik då, så blir hans, ja, det är för få avslut. Ja, men det är en del av filosofin att de ska... Och ska säga, hörnspel, lägg dem aldrig på Barcelona-matcher. Nej. Därför att de här jävlarna räddar ju bollen från att gå ut till en offensiv hörna för att kunna börja rulla vidare. Så att, men jag vill bara säga i alla fall att jag tror att det är ett stort problem. Det du säger nu, folk inom klubben som pekar fingrar. Ja, men det är precis det här jag pratar om. Det är det här jag är så orolig för. Massa människor som positionerar sig och skyller på varandra. Det behövs någon som står över det här. Och jag säger inte att Barcelona är ett hopplöst fall, för det är ganska lite som behövs för att det här laget ska vara bäst i världen igen. Det säger bara det. Det behövs en tydligare sportsledning, och det kan komma från en San Paoli som har fria tyglar. Då kanske det är fin nog. Det behövs en bollskickligare mittfältare, för ska man spela som Barcelona gör, då måste man ha de bollskickligaste mittfältarna. Därför men pratar vi rätt. Men då är frågan om San Paoli är rätt person, vilket jag... Varför då? Varför inte? För de spelar med extremt mycket boll. Alltså, jag ser inte det här jag själva hans filosofi. Jag tror att Barcelona som ledning inte kommer att acceptera San Paoli. Det är vad jag tror. Nej, och då är det politik. Då står problemet i politiken. Men det är det jag säger att problemet är. Det ligger ju i klubbledning. Det är någonting, och det är där Martin säger att någon måste ju komma ovanför det här och liksom... Kalma. Och det var ju, någonstans så delar jag din uppfattning när det gäller Enrique. Jag lyfter bara upp vad man snappar upp vad folk tycker och tänker. Du, Atletico de Madrid. Får jag bara säga en sak om matchen? För vi pratade inte om matchen, om Barcelona match. Den första halvleken var riktigt, riktigt, riktigt bra. Mm. Och det var en av de bästa. Nu är Celta Vigo kanske inte i kanonform, eller de är lite ojämna, men det har varit ett buggy team tidigare. Så jag förväntade en mycket hårdare batalj. Och när vi såg så bra ut under första halvlek, så måste jag säga att det kanske var en av de bästa halvlekar jag sett Barcelona att göra under hela det här året. Och det är ju inte sagt, så är det ju precis det vi får se nu. Vi kommer få se ända in till i kaklet nu en reaktion från Barça som kommer vara så jävla häftig. Jag är helt övertygad om det. Och som jag och en kompis har nu blivit mer och mer övertygad. Nu kommer bli hängd och så här, men den är, alltså jag tror inte den är helt stängd den här matchen ändå mot PSG någonstans. Det finns... Nej, ni har sagt det. Jag tror att de kommer inte gå vidare Barcelona. De kommer möjligtvis göra ett bra försök och kan vinna med 4-1. Men jag ska inte banka lönen på det. Men det är bara en känsla som jag har. Vi kanske hittar något skönt spel. Det finns inga spelbolag som tillåter att du bankar lönen ändå. De har spelstopp på 100-200 000, så att... Åh, herregud. Du, Atletico de Madrid då vann med 3-0 över Valencia. Det var ju folk inför den här matchen sa att nej, men ett varningens finger här för Valencia. Men det behövde man ju inte. Nej, verkligen inte. Alltså, Atletico dominerar den här matchen totalt. Och jag menar, Valencia, det spelar ingen roll vem du hämtar in. Nu är det 13:e tränaren bara på 2-3 år, och det kommer inte lösa sig. Men de underpresterar, såklart. Men det kommer ju som sagt återigen från klubbledning, sportchef. Vem har man? Vem sätter de här tydliga riktlinjer och gränserna? Ingen gör det, och då kommer det vara så här. Det blir liksom varannan match. Och jag kan säga ärligt talat, jag tycker att Valencia underpresterar. De ska ligga
ja, men sexa, sjua i ligan om man tittar på vilka spelare de har. Atletico Madrid, ja, de gör ju det de ska, men de har inte någonting med ligan att göra i år. De kommer ju satsa på Champions League. Men däremot så var det ju skrämmande det som hände i veckan då med Fernando Torres. Det såg inte ut att vara en så kraftig spänning, alltså det man såg när man satt och kollade på matchen bara, utan sen låg han där på backen. Hur upplevde du det hela? Precis, nej, men det var ju väldigt tragiskt. Han gick upp i en duell och så ramlade han och slog i, liksom, i huvudet. Det som var tragiskt men ändå fantastiskt, det är ju när Deportivo reste till Atletico Madrid, alltså i Madrid, och spelade. De förlorade 2-0 och då var det Riazor Blues, en ultrasgrupp från Deportivo, och Frente, Atletico Madrid ultrasgrupp, högerextremister. De clashade ihop och då var det en Deportivo supporter som man hittade i sjön då, sönderslagen, död, tvåbarnspappa. När Fernando Torres låg där så var det Deportivos ultras där då, som skrek då, vi kommer aldrig glömma Jimmy, vi kommer aldrig glömma Jimmy. Och det som var så skönt då, det var ju att resten av arenan, Deportivo-fansen, tystade de här ultras och typ applåderade, och man såg liksom genuint att de ville att det skulle gå bra. Så att det var ju fantastiskt att beskåda. Det är någonting som har pratats oerhört mycket om i Spanien, för det var en stor händelse, tvåbarnspappan där då. Och det är liksom, på det sättet så kan man ju säga att absolut, alltså, det var ju en, alltså, det var ju en tråkig händelse såklart. Det som är intressant nu när du ändå öppnar den där porten med ultras och sådana saker, så pratas det väldigt lite om, alltså det kommer väldigt lite ut ur Spanien om de här problemen som ändå finns runt lagen, som nästan alla stora lag har. Att de lyckas få bukt på det, alltså att det når inte baksidan, alltså det når inte till sportsidorna. Men det är ju ändå ett problem som puttrar på där, och det finns rätt stökiga. Det är fortfarande ett stort problem i Spanien, absolut. Ta till exempel Real Madrid, deras ultrasgrupp. Om du frågar deras ordförande, vilket lag håller du på? Vet du vad han svarade? Atletico Madrid. Han håller helst på Atletico Madrid än Real Madrid. Det är liksom våran ultrasgrupp. Barsas har de också kastat ut, men både Barça och Real Madrid har tagit in sina ultras när de har behövt det, till exempel mot en match mot Napoli eller någon annan match där de behöver liksom lyfta publiken. Och ultrasgrupperna, det är förfärligt, alltså det är någonting som plågar Spanien väldigt mycket, och det kommer inte fram så mycket, nej, tyvärr. Nej. Så är det. Så här är det, innan vi slutar så tänkte jag visa det jag har plockat fram som årets mål nästan. Och så hittills. Först årets räddning och nu årets mål. Vilken vecka så här det är. Helt otroligt. Kolla på det här målet som Payet gör. Det är på hörna. Det är fascinerande. Den mottagningen med högen och den lobben med vänster. Det tycker jag inte. Såg det så tyckte jag att det var så verkligt. Men det är ju liksom, det är inget... Ja, det är ett coolt mål alltså. Ja, det är helt galet, för det är så medveten. Där, han gör ju med flit. Och nej, men vänta, var det inte? Nej, det är Payet som det är. Jag måste säga, det som jag tycker är, den första kan ju vem som helst göra, men den andra, kolla just där. Att, pang, han, att han stannar av rörelsen så otroligt fint, för fullföljer han där, då kommer ju bollen bara gå whatever, va? Du, jag tycker ju Payet är magisk, jag håller ju med dig. Det är helt sjukt det där målet. Det var ganska sjukt mål faktiskt. Men man uppfattade faktiskt inte först att han tog emot den själv. Nej. Var det här i matchen de förlorade med 5-1 eller? Igår. Matchen igår. Ja, nej, de vann igår. Ja, de vann igår, just det. Ja. Ekdal också gjorde mål i helgen. Hamburg. Så jävla viktigt, 1-0 mål. Det hade man ju en helgardering. Ja, visst. Och hans, tydligen så var hans mamma på plats på den här matchen. Och då har sportchefen i Hamburg gått ut och sagt att alla mammor ska komma på våra matcher. Sista 4-5 minuter här nu så tycker jag att det är intressant att prata om Götze. Som trots han var i Dortmund som alla vet, och gick till Real Madrid, eller till Bayern München, stor och kontroversiell övergång, lyckades inte, slog aldrig igenom så mycket där nere som folk hade trott på förhand.
och sen tillbaka till Dortmund. Och alla har undrat då liksom, varför kommer han inte igång? Vad är det som gör att han inte utvecklas som han ska och sådana saker? Så ska man ju bara komma ihåg att han har avgjort en VM-final under den här perioden också. Men nu har de ju då fått fram att han har en metabolisk sjukdom. Och jag vet inte riktigt vad det innebär, men det verkar vara någonting shit med viktiga grejer i kroppen helt enkelt. Jag har ju bara hört att han var sjuk, så jag tänkte få er vad det var han hade. Och nu måste han vara borta från fotbollen en längre tid. Och det jag kan känna då lite grann, det är att han har ju fått löpa ganska så hårt ansatt, både från supporterna när han lämnade och sen går ner dit och sen tillbaka, och sen är det tv, alltså experter, tv och tidningar så här, som skriver ner honom och har högre förväntningar. Och han själv då så känner att han inte liksom utvecklas och kanske försöker mer och mer och tränar. Och så visar att han har en sjukdom som gör att han inte kan komma vidare. Och då bör man den tänka så här sitter vi, bara vår lilla grupp, och bedömer någon till höger och vänster och sådär. Så är det någon som kanske sitter inne på en sjukdom? Alltså någonstans, det var någonting jag började fundera på där, att man är... Att vi är för hårda. Ja, alla, inte bara vi, utan man är väldigt hårda med att döma folk. Vi är väl inte det, nej, men alltså... sakliga, men jag tycker det är en bra poäng att säga, för det är ju, ibland är det många som ger sig ut i jakt på personer när de inte har fakta på bordet. Mm. Faktiskt, jag tycker det är en bra påminnelse, framförallt till supportrar som är lite väl heta på gröten ibland när de ser matcher och slänger ut saker. Jag håller med. Mm. Och ska vi prata om Götze? Han var ju hatad där när han gick från Dortmund till Bayern München. Men när han avgjorde den där VM-finalen, då blev jag nu istället applåderad i varenda arena i Tyskland. Liksom. Han är född 92 bara också. Ja, det var jävligt roligt. Ja, precis, från att vara så hatad till att varje arena liksom applåderar. Men det är intressant det här säger om fotbollsspelare som har vissa problem som inte vi ser och känner till och direkt så dömer vi. Men det där är också så här, klubbarna, de vill ju också liksom skydda spelare och kanske inte säga allting. Ibland så undrar man, ja, men varför spelar han så dåligt? Men så kom det ju fram att han spelar med en skada eller någonting. Mm. Jag tänker också på taktiska direktiv Ibland spelar de med taktiska direktiv som faktiskt gör dig sämre med laget bättre. Men jag tänker också på Robert Enke, målvakten då, som gick självmord. Och det här är ju innan då, VM 2006. Barca-målvakten tänker jag på. Nej, han spelade det för Stuttgart. Robert Enke. Då kanske han var. Det var koll på. Men... ja, så för andra målvakterna lite med tanke på att Valdes var där. Men skitsamma. Där är någon som mår fysiskt dåligt eller psykiskt dåligt och liksom får de här du borde ha gjort bättre där, du borde ha gjort det där och liksom så händer stökigheter också privat, man mår inte och sen så blir det så tragiskt som det ja, det kan inte bli mer tragiskt än så. Börja tänka på alla de som ändå det går snett för och man ser i synnerhet tabloidpress som slaktar och jävligt liksom så här, att det är, ibland så vi har ju sagt några gånger om tonläge mot alltså i sociala medier vad folk uttrycker sig ibland så kanske man bör som kanske inte just då ni tre här men en del experter som går igång och sågar spelare ganska hårt. Jag tycker överhuvudtaget att jag håller med om journalister, jag tycker inte kanske här, men jag tycker ja, det är en sån grej som jag har pratat om, det som man känner bland som spelare och som man har pratat om med folk när man har jobbat med folk efter det här när jag är på journalistsidan. Att jag tycker ibland att det är en brist på respekt faktiskt mot vad yrket är och vad saker och ting händer. Jag håller med dig, jag tycker att det är verkligen saker som folk ska tänka på och det gäller inte min supporter. Jag har större förståelse för att supportrar inte kan ha sansade, men det är faktiskt ganska många journalister och tabloidpressen är ju värst såklart, men när det är journalister som det faktiskt är deras professionella yrke så tycker jag att de borde kunna vara sakligare och förstå mer vad de gör faktiskt än att skapa billiga poänger för att vara lite roliga i sociala medier eller rubriker eller tidningar. Jag håller med dig helt. Ja, men det är ju samma sak som, alltså jag hatar journalister som inte kan sin sak. Det var någon journalist bara, Peppe är en gris. Om vi tar Peppe till exempel, han har haft minst gula kort som mittback. Och då har man tagit fram Godin, Mascherano, Ramos och flera andra och bara säger en sån sak utan att veta någonting.
det är sånt jag inte kan förstå. Läs statistiken, säger jag. Alltså, du kan, det är kanske ett icke önskvärt, för jag tänker säga emot dig nu, det är kanske ett icke önskvärt uttalande att han då är en gris, men det är också viktigt att läsa, han kanske inte har fått de här korten han skulle ha. Mm. Där, vi ska ju inte låta statistik vara 100% sanning, utan vi ska tolka statistik också. Vi behöver inte skriva att han är en gris, men sen kan man ju säga att sen kan man säga att under en period under Mourinho som rätt många som vi pratar om. Det är fan sjukt det. Men jag bara säger en annan spelare som hade just det där, men det var Quagliarella nu som kom ut och varför han hade ett utmärkt exempel. Napoli, ja, och där han så säger att han inte har kunnat berätta, för han var då förföljd av en stalker. Han har inte kunnat berätta om det här, för det har varit en rättssak under många år. Mm. Ja, men det är sjukt, det har gått 5 år. Han har hatat den här preferensen under 5. Nu var det ju vänt såklart, men fatta. Helt absurt att det finns mycket som är absurd i den grejen. Till exempel ett, att det inte har läckt, vilket är helt obegripligt. Två, jag hade en diskussion faktiskt på vägen eller igår eller innan, jag kommer inte ihåg, men det här är ju, eller precis på vägen hit var det viktigt tydligen, men det här är ju en sak som en, att han inte där och då kände klubbledningens förtroende, sportchef, president, om att inte han kunde ta det till klubben på ett sätt som att klubben ordnar det. Mm. Och sen får ni lista ut vad ordnar jag i det här fallet. Det tycker jag, det är faktiskt den kanske största lärdomen, förutom att det är enormt tragiskt för Quagliarella. När Christian säger att någonting ska ordnas, då kliver han in sin donroll. Men jag ska sluta på en hög not nu. Inte Quagliarella, utan Bigon som var där. Bigon och delar hentis, är du med? Men hade det hänt på Modgis tid, hade det hänt om Pier Paolo Marino hade suttit? Jag fattar. Don Christian, det är nu, men du levererar. Lyssna nu istället, Christian, här. Vi har fått en tittarfråga, eller ett titta, det är inte en fråga tror jag väl. Eller ja, det blir ett väl tips, en kanske. Ja, eller ja, alltså så här, i helgen la jag märke till Sparta Rotterdams tröjnummer i matchen mot Feyenoord. Alla spelare bar siffran mellan 1 och 11. Wow, det är 2017. Wow, det är 2016 så... säger folk, var ett stökigt år. Jag börjar se tecken på 2017, det är ett ganska fint år. Bänken sitter spelarna med nummer 12-23. Nu tycker jag det sitter för mycket folk på bänken, men jag ska bli girig här. Men den gode Karl då, fint namn för övrigt, med C, väldigt viktigt. Tänkte att ni också skulle tycka att det var intressant att Sparta kör utan fasta nummer, alltid kör 1-11. Det tycker jag är fint. Men han gissar även att det blir något besvikt när ni ser att vissa nummer hamnat på fel gubbe. Och det har det ju verkligen gjort så. De har inte jobbat liksom fullt ut. Men jag vill ändå applådera Sparta Rotterdam, därför att de har ju backlinjen då. Men hur fan går det till i en högsta serie? Alltså, hur klarar de ens av att göra det här? De har inte fasta nummer, utan om du startar så tar du en tröja mellan 1 och 11. Ja, men alltså, finns det inte regler för sånt? Nej, det är uppenbart så i den holländska ligan. Väldigt dynamiskt ledarskap i den holländska fotbollsförbundet. Ja, de håller på med annat där. Ja, tulpaner. Eller hur? Vilket val det är snart också. Mm. Ja, tulpanvalet. Så har de då 1-11. Det tycker jag är fan vad fint gjort utav Sparta Rotterdam. Så jävla fint gjort att jag funderar på att det ska bli Eurotalk-laget från och med nästa säsongstart. Det var också någon som sa till mig att om det är någonting som är farligt, så är det att bli utsett till årets Eurotalk-lag. Då riskar man hårt, om inte annat säsongen därpå. Att åka ur det, ja. Så är det. Så säger vi... Men vi noterar att Sparta, de har ju faktiskt 5 poäng ner då till kvalplats. Så du åker att, helt säkert om man då. Det var inte det jag menade. Jag bara säger att de ligger fint där ändå. Mm. Och Sparta Rotterdam, kan vi inte ha någon slags, alltså tränar inte Rijkaard Sparta Rotterdam innan han tog Barca, typ. Ja, det vet kan vi jag inte läsa i kaffe eller någonting här? Kanske, men vi säger att han gjorde det. Ja, det är inte och någon alltså med ger den här diskussionen på något sätt nästa Barca-tränare. Det är dit jag vill komma. Rijkaard var ju faktiskt underskattad. Mm. Och framförallt var han ju inte speciellt... kom ju lite grann från ingenstans. Alltså, det tror jag det är det vi ska förvänta oss, tror jag ändå, från Barcelona här.
utan speciellt Lampard. Mycket tränar liksom erfarenhet och Guardiola har vi också pratat om, inte speciellt mycket tränarerfarenhet. Det kommer att sitta det kan komma att sitta en tränare som vi inte pratar så mycket om, för att han behöver inte ha gjort det. Exakt. Han kommer få, den kommande tränaren kommer också få lite jobbigt där med Iniesta. Hur ska han ta hand om honom? Han har inte fått så mycket speltid nu under Luis Enrique. Marco och AS båda skrev liksom det här. Och det blir intressant vad nästa tränare ska göra med vissa spelare. Å andra sidan så kanske det viktigaste är att, och det kommer fortsätta vara jobbigt för nästa tränare, men det viktigaste är egentligen förmodligen nästa tränare som kommer in. Då kommer det inte vara en issue, det vill säga att det kommer då kanske vara Xavi som kommer in. Jag tror att de kommer få acceptera som vi pratar om. Och Verratti är den viktigaste värvan. Men bara fråga, ni två som gillar Luis Enrique, eller alla här, vi väl gillar honom på något sätt. Tror ni att han skulle funka i England? Ja. Du har sagt ja. Jag tror. Varför inte? Jag vill gärna se honom i England nu. Han har bevisligen varit väldigt bra i Barcelona. Det får man inte, oavsett utfallet av det här året, så har det varit tre rätt bra år. Liksom. Mm. Jag tycker han hade tre väldigt bra år i Spanien. Jag tycker att hans år i Roma, eller den delen tiden han var där, var underskattad. Celta. Och så att, en bra tränare. Mm. Du, fan vad kul att du var här. Skulle du vilja komma tillbaka igen? Absolut. Då är du hjärtligt välkomna. Och för er som vill ta del av mer spansk fotboll, så har jag en podd att rekommendera. Och den heter Bastardos con Gloria. Och den hittar ni där poddar finns, eller via Svenska Fans hittar ni den där. Precis. På iTunes också. Ja, precis. Mm. Det är där poddar finns. Vi ses igen om en vecka. Tusen tack för att ni kollade. Och på torsdag, Eurotalk Weekend, missa inte det. Ska vi avsluta med en sån här? Det blev ju poppis. Boom!